Super. Kijk op hier, goed opgerukken. Ja, zat zo. Dus dat alleen ja, maar dus Oh ja, ja, daar wordt het. Ja, kom, zo strikken. Madrid al muito, dat is hier. Nee, maar zo is Hey, kapot?
Det är bara flera stolar och flera plats. Det är flera stolar långt in i rummen och östen plats och ja, om den där manglar plats. Vi färrar så smått att bygga här. Så vi får se sitta ordentligt. Eller okej, ja? Att höra. Hjärtaliga välkommen hit. Allt sammen. Det är ordentligt att sucha att Ahon är större för just ämnen. Det halta vid samliga ösning att han borde väga. När ska det välja till en öliga stora spårningar som nekfgänga och huxa om. Och årsöken till att detta tilltäge i röver sättas grad till att ta bort nämligen och en stor Ahon som uttalar samband väster för som spårningsnån. Det är alla avvändningar om att det är störst trust av nekva och vattnon och ungåikar i färgen. Ta sibundna marscher med vetarutråd, sommarutråd, det är så smått borster. Det är mer eller mindre att säga att höjdarsutråd nu. Vattnet välja nekv, det är engat nekv i mest. Och så börjar spårningarna lukka som att hoppa sig upp. Kan man välja för nekv? När ska man välja hvis man vill röka dekv till öjna utråd grön? Eller så nej att välja alla hinnar ifrån. Det är något hus som vi vill att kunna komma närmare och Sverige på i kväll. Det är ju inte nämligen att det är riktigt att vara Sverige stort och grått och på en så stor spårning. Men vi kan färga att röjna. Det är ett blandat panel som kommer att ha framlöver för och i kväll. Det är fyra vi här Siska. Han kommer att ha en framlöver om det heter någon kvart talent. Det är också stora spårningar i östene. Vi är vana att kalla på botten och vaxen för stor talent innanför allt möjligt. Men vad ligger välja ut och vad trus lägger det så av det som är kallade talent. Efter det så kommer Magne Mår att ha en framlöve om hur talent, något som är stäffest fysiologiskt. Vad är det för talent vi kunde vara född vid och vad är utåtgående gör det här och så särskilt väl äkna i tid. Och kan man röra på sig om slik ting, alltså är det något halt ute. Och efter det så får vi att östning ha tvär framlöver, så vi utgångsstöd i kursen i utsatta gröjen, tar vi först Peter Clemensen, han är teknisk styrk i fotbollssamband nu, så han får gröja synder från att vi arbetar någon som blir just i fotboll nu. Och efter det här är det så Jan Bjarnason, han är rönter innanför svimning och är lärare av utsatta högskolan i Solre. Och tar bara vara så möjliga kanske inte mer praktiskt orienterade att det kommer vi så boja och sucha men tar vi att för en typ av runt innanför specifika utsatta gröna. Efter det så väljer ett papperscheck eller ett åraskifte så kommer vi att få att se äldre och vänta och äntligen om tiden var spårningar eller vimmärsingar så är vi ordentligt glada för att få att här vi fram och låsa här. Till kunde om till så undervis komma i tankar om en spårning och själva vilja prata av så för till att sända där som en sms på. Tar vi så till Helga, nummer ständer 32538 och annars så är mikrofonen ösne tök så äntligen gör varsligt till om till vilja ha orden spårning eller komma vinna vi machine så kommer vi ett point ut till vi mikrofonen. Hade vi här som orden så för att insha här Siska välkomna. Och kaffe och te och förfriskningar är i världen. Här kommer det alltid lyckas snurra lite upp och fylla kroppen om det skulle vara törver av tog. Så vi låter året till Herda. Gör så väl. Ja. Lägga vet nu? Nej. Lägga nu? Nej. Eller landa? Så bra dator. Gick jag nu. Yes. Ja. Kvart är talent. Jag råknar vi att de allra flesta av oss, hvis ikke öll har en mening om det, det var så eller så sagt om en ett eller annet utdrag for hatt talent. Men kan jeg ta seg egentlig om? Talent eller ikke. Altså her,
Han gjorde långt galtan som en av världens bästa som teenager i golf. Och någon var också världens teenager. Han den här som 12 år gammal var en topppunter i världen i 12 och det är Tja Monon om han var i topppunter. Och sån här, han var en turné som 8 år gammal och visste fram kan han dotter som vi talar tydligt som talenter. Alltså när han sa bitcha lie tar jag för high school i USA. Han var snart år. Han kanske var talent. Alltså när fick jag veta han 16 år gammal att glömde. Du var ångan talent. Alltså när jag kom pröva hattar låt som 20 år gammal. Alltså när jag började till prövavänjning. Det var räkkaur. Och som 20 år gammal så spelade en hockeyfotboll som det. Så vi har så en talent och inte talent, det hörs det. Vi går inte på dem på sin annan mat. Tiger Woods. Pappi hans har köpt en golfkväll och var 20 månader gammal. Och han begynte att träna dagligen långt åt han 2 år gammal. Och en månsak resten så att han är faktiskt i vikten blev han den mest vinnande näknamt i golf. Han har vunnit allt med värsta vinnare. Karolina Wozniacki, hon stod så småjänta och i timmar och släppte en böst upp mot en vätche för att få släge perfekt. Hon tränade i harst och lunchen och kom upp på toppen. Laszlo Polkar, pappa Hjutet Polkar som den här röjter. Han tog träning och lyssnade långkor i specialiseringen. Han är en teori, han är psykolog och han är en teori om att man kunde göra en urmelding vid rätta tillgångarna. Så han kom i samband med den russiska damen och tillsammans och i fälla så Montri sagt gjorde den här böten vid till ändamålen av präckande teori. Det fick trutja döttrar som bor alla trutja för in och intensiva vändning vid halv från Lukas och Kött här kunde sitta och borra. Och hon blev så nummer 524 som 12 år gammal. Den äldsta systern, hon var världsmästare i kvinnan, hon gjorde tungt i omgången. Hon är väl topp 20 som honom. Och ett yngste störmästare näkrant i. Och 15 år var störmästare i tal. Mozart, han började också 4 år gammal och som sagt han var för ner vid pappa som 8 år gammal. Han skrev några fantastiska stycken innan för tandlag. Intensiv vänjer från Banspania och han fick urslut från Banspania. Michael Jordan, han rönte att komma lia för high school. Han var bräckare, han var inte några år. Och i efterkommande lia. Och han var av de flesta i det enda brockna för bästa fotbollsspelare och fotbollsspelare. Kurvaballspelare näkrant i världen. Gerd Kanter, 66 år gammal fick han vita glömda. Han ville inte glömma det. Han drömde det, han ville utrotten och träna i harst. 80 år gammal var han världsmästare, 90 år gammal var han OL. Donald Thomas från Bahamas. Han tränar i fattarlopp. Men så väntade jag vid några vimmen om han kunde debattera med sig hatt. Det kunde jag sagt hans. Och så får han in och i vännerskån och levt färd med sig hatt. Allt andra år 17 var han världsmästare. Och tekniken han såg dit, han inte pen och snackade sig hattarlopp. Pappen, kappingarleiden som kallade han för en ytterlaflokta krako. Men han lev hackre. Så han blev världsmästare. Ian Wright, han har varit prövaträning på munkor och han fick en sån där kambolage, han har ösninge sita, han har stått 2 år skoj. Som 1 år gammal spelade han sundagsfotboll, hockeyfotboll, en scout, en svajtare i Crystal Palace kom fram vid och bjöd en prövavänning och han gjorde så en av bästa spelarna när han i fotboll. Så där vet jag är öliga voice och jag vet du var så checkat talent och kanske inte talent. Så här var det en liten trubbel. Det som en öliga ofta sådär. Det är onkel är bättre än som jämnaldrar och i färgen alltså som man är bättre än som jämnaldrar och i in och norra London. Det är fantastiskt. Så är man talent. Eller man är bättre än känd ryckare värld. Och i tog i allt någon. Eller hvis man vinner en eldryckare. Det är allt några ting som börjar vägen märka talent. Men kostar vi potentialen att komma längre, så vi det. Det är självklart vi söker det. Som så han kommer inte li, han var inte några år. Gerd Kanter var inte några år. Tar vi inte talent.
Och det öde kött att vi missa dessa här som då som bona sötna. Så man tänker efter kvart ligger så 18 för det talentet. Hur spelar till att något kommer där? Hur spelar det till? Och en ting så tror jag ofta för det vi vinner och ett eller annat och det så kan bli senior så vinner inte mer. Vad händer? Nu är det inte bara det som händer, skulle jag säga. Men en tyskare som feike, han får kanna och han kanna i middel annat som göra. Så han inte okej, vad är effekten? Och här var det så, han dödde sockerbaskar, de som får in i specialisering, det är produktionsvänjning, de vant och för första tulja. Och så de som vant och var längsikt och kanske inte för sluten tulja. Och det som man säger, det är att de som får in i specialisering, det får bättre slit. Här uppe är en stiatalva, arbetsför stiatalva. Långt uppe då är bättre slit. Och de var längt framme för henne. Som tog sig tog och spalt och mör och tränar morgonvändning. Men da man så fett om det lösen långt så kryssade linjen här. Så han vann det av 18 år altor, så var det inte långa månader att han skulle specialisera sig tulja, och ta med som hade morgonvändning. Och några år sedan så kryssade. Så är linjen kryssad. De som hade givet sig gåa tog, de blev ordentligt gå. De fick bättre utslut än hinner näkrande fick. Och det helt var långt. Här så stäckade 20 år altor, så har han inte nättrat om det bara. Det helt Frankrike som var rätt avvärst. Men han stäckade i kannan så det var 24 år. Han prövade kanna flaskan utrått, sprint. Och här sa han det samma. Här var maler sa han så fick jag vid. Hur så långt helt man så avfram hvis man bygger upp längsikt och också längsikt. Efter samman akkurat som så, och de som får ursluten tulja, produktionsvänjning, specialvänjning för att få ursluten tulja, de fick ursluten tulja. Här kryssar linjen 1-22 år. Fast utsatt är en utsatt som man typiskt när toppen och lysen sötna. Men att det kryssar linjerna, karriären bär ursluten var bättre, man har toppen långre som man specialiserar sig sötna. Och feike hej som alla, han vill kanna, gå så långt helst man av, hvis man inte får ursluten tulja. Han måtte ikke male ut og vite. Da det var kommet opp av som første tretøyene, så gastet han. Han ikke fyllt når så om kvalten av den veien, og han kunne spille i. Rossere, tar tenker det sånn det trinn omgår, tar kunden nekka som om du ikke ordentlig kunden alltid. Tar takk og forsvalg, et atterflasseridrottor, og sa at ok, nå tar jeg fjørte som skulle spesialisere, og fjørte som ikke spesialiserer. Det händer så, och det är urval och i Ryssland ett arbete. Det är långt tid som kommer upp och stå och man säger, här kommer komma längt. Och man säger akkurat som så. Här är skalen, tar jag experimentet som börjar i. Har 8, 2, 3, 4, 5 och därefter. Och så är det rusligt upp efter. Och de som specialiserar och tulja, det är något om topp att när 4 år, flättar ut och så knäcker i kurvan. Men hinna, de kort om grundvändning på 4 år. Och så blir det för det byta toppen upp att det och det kommer ner långt. Og som man hikker et statistikk nå, 11 av som fjørte som gav seg gåa til å komme til russiske landslig. 2 av dem som skundet seg komme av landslig. Hva skal norsk lykkes større det blir? Hesten av tøymon som får inn i spesialiseringsene for tulja, eller tulja, det gav oss. Men det var minjen av fjørengår av tøymon som gav seg bedre tøy. Og skeianer, nekkflare skeier, hvis man spesialiserer tulja. Att det är samma vi söker alla med in i köknen. Så det som vi ofta söker att vi söker sig talenten. Då vi söker Tiger Woods och som framvägs. Det är det att man är väg köknen aggressiva specialisering tulja, man får urslut tulja av det samma. Det kan nästan inte omgängast. Det är lätt att stäcka världen av vända på tulja. Det är svårt att det är halta nivå i och alla nog köknen. Så de som inte får specialvänning, det som vänjer grundvänning lunchen, det är suttja vid kjoltan. Det är först urslut om det är ung. Här är en annan effekt, en annan ting, och det är så inte näka som tjänar vi, heldigvis. Det är puberteten. Allt här inne i pubertet, och det är en avskan. Här händer näka vid kroppen, det är inte att dröntgen känton. Här ser man så aldren ut efter, från 5 år upp efter. Här är man så sagt att bara dröntgen efter räcka puberteten samståndes, det händer inte, men alltså, det illustrerar på en. Dröntgen är myska blär, jättna är ljusa blår. Och här är istopptöka, han drar mat för hur så väl man orskar, uthaldna. Och då sades att dröntgen räcker puberteten, kaboom, säger det. Knappt orskar den inte bättre. Men jättna är det flätar ut, kjold istopptökan,
Och hvis det ökar en vektbärande utrått, renning eller ett eller annat, så vill så vill det faktiskt också orska värre, då det finns ju formar. Och hos formarna tar inte produktiv munturslit, det är så att det presterar faktiskt värre än när vi är perioden. Det ser man också som en kraftutveckling. Det här är standard långdarlopp, det är knäckt levet och samla böjnen från 8 renningarlopp, det är gott mat för hos väl, och så är det kraft du kan sluta till böjnen. Men allt du att du leipor ska du lyfta din kropp upp från, det är så kroppsökt betydning. Och här ser man attor, då det räcker puberteten, först, det går inte redan att tulja sig drönsen till först, det första som händer i drönsen, det är där det bara sträckter, och inte muskler. Och så ska det vara att när det orkar växa upp efter, så växer det ut efter. Och så färger stunden bara upp efter. Det är bombast det. Men inte jämt någon, där skulle knappt leipa vid en synte ting i kroppen, i flera formen, men det blir inte exerskar, det får inte så lika störst boost i hormonen. Det som vi sitter här, det är att han dronkeren, som är först i puberteten och färdig, han vänner in. Oansett allt annat måste jag sagt. Så i mån på puberteten, en dronker som följer puberteten har typiskt utropstalent. Men en dronker som samt på puberteten, han glömmer vid. Men jenter omvänt. Och så ofta har vi inte hört om så här småjenterna som vinner av, ja, det har sagt vuxna kvinnor, men stäckna gamla i puberteten. Det är inte människor som har talent. Alla färger i puberteten, alla färger i puberteten som spelar så att vi inte brukar till det. Här ger också ett dilemma som vänjer. Vad ska vi göra? Vi vill alltid be om att skaffa urslit. Vänjare till dagligt. Det är så dåligt lätt att välja en som presterar där man är lycklig. Han som kom först på puberteten, han som finns en bättre vänjer från rörvänjaren, han presterar, han skaffar urslit. Får urslit om man ska kvätta ger. Dåligt är det. I mån till han som inte presterar, han som svajnar på puberteten, där kanske var neka grundvänjning, han välja sutt. Och som vänjare, så blir man nötter till att sätta sig i sannsynligt virus, att de har orsaka. Han var nötter att sätta sig i boningsna till oss. Kvart är vi kommande vant, och kvar är han, alltså är han kommit till puberteten av en och igen, alltså kvar är det sin uppgåren. Det är när man får hålla sig till och man kan säga näka som helst. Och det är också när man ska hålla sig till målet hur man planlägger. Det som så händer öjligt ofta, allt för ofta, det är det som killar vill välja. Du ska välja ut, urval. Så ta utval då. Vi gör dem servänjigar. Vi får vänjigar där utan man kanske 8 landa en dag kappast. Vi får vakt ursligt för över. Det är öjligt pressa att lägga av utvalden. Och jag ska ta 13 personer i annan. Och så förväntar vi oss att gynna fravälja allt annat. Kvart gör man så vi hinner. Vi gör dem inget lunch. Men vi förväntar att de möter upp som sparringspartner. Det får inte som möjligheter, det är det som ligger i urval. Vi väljer det utlänka särskilt. Här har vi så en självfyllande profetisjåk. Vi säger att vi kunde ägmärka talent, men hvis vi väljer några ut och gör en specialvänjning, så får det urslit. Och det var bättre urslit än det man inte får, och kanske göras. Och det var två som fraväl av ödlån ördom. Det var bara inte det kan hända det här. Little League i USA, baseball. Det är kolossal prestige i Little League. Det är nästan lika prestige i att vinna Little League som att vinna Major League, som är så tar professional människor. Och det är ett 12 år gammal dronch. Väldigt känt att spela vidare. Nu är det gått om 2 år sedan, så ska jag säga att det passar än, men för 2 år sedan var det inte en vinnare Little League som i huvud har mäkna att spalt sig in av ett liv i Major League. Ishockey, här man hukte efter, hvis du tog fravast allan annan utrå som 12 år gammal, så spelar du inte NHL. Som är den nordamerikanska ligan som vill råkna för världens största värld. Så väl du allt annat från, så kan det kosta. Och så kan man hitta, okej, här är det bedömer, nu tog du lyckas svörelse. Ja, okej, är det en sås. Är det något ofta svörelse. Björn Ferry, han vann HMOOL i skikörning.
Han spelade fotboll när 15 och Gotland var 16. Lidberg och Glyming. Han spelade fotboll när han var 16. Han har också vunnit HM, EM och OL-medaljer. Zlatan Ibrahimovic. Han lyckades taekwondo till han var 16. Och som jag gör det är större kanningen om nu är det här personer, det är rätt undantag. Större kanningen av OL-uttagaren i USA och i Tyskland som visste sig att de som kom högst upp på OL-linjen, de lyckades nekvar utrådde som börd. Så spårningen, talent, det lögfröjlig arvor eller är det socialt? Hur får han det bursligt? Finnar han kastar bara bästa spjält. Det är alltid 1, 2, 3, 4 finnar topp 20 världens spjält. Här var det en ganta kände en arm eller en annan. Kenyanaren är tjötast av de längre dögnen. Brasilianaren var då bara bäst att spela fotboll. Jamaica är den med tjötast. Så man det vill det vara, och vi har en framlåsning om några av de ting som inte attan här, men det är mer ute än bara gener, väldigt ofta. Och en danskare gör det, han var inne i några sådana omkvarnar som bevilar högt framlöja talenter. Och det var med batatypaner mot 49ers. Danskar är alltid vänstligt. Det var inte pengar i danskar cykling. Talentmassen är inte kärliga större, då det kostade skjutet ur en ur högre att släppa cykla. Man ska nästan öja snäckna på att. Omståndare cyklar dammar helst kärliga gåvan. Och lycka där vi, vad är det? Och här fann han det av att det är maten till kipa och barn. Man är kipa ett nästan mentorsystem kvar ut det bästa och hjälpa dem näst bäst. Och här vill hjälpa röjsen sig själv. Tog att hvis det näst bäst och pressar det mest så vill jag det mest bästa och öjsen ha törv och bli bättre. Det samma systemet som har resansemalaren i Italien, godaldren. Här hemma ett lärlingasystem. Och här var det heldigt nog specialisering. Det har lärt om allt möjligt. Det var inte bara det här vi stannade vid pensionen. Jag på skolan i norra, samma söva. Här öjnen ekva så var söver omkvarver för man kipa höljterna på en mata så att talenten poppar på sjur. Och till männen så till börja. Just när skolan här, han har till skolan med först fan så namn kom för oss hus men nästan inte mer småsnar. Så lycka vi avsluta kvart är talent, det är inte rätt spårning. Alltid. Vad ska jag bruka vita annan tid? Hur ska det vita för er talent? Är det att vi ska välja det från? Välja det till? Nej. Det har jag långt att säga. Vi skulle inte välja för töljan. Ska det välja talenter annorlunda än andra? Nej, helt inte. Kan du skapa talenter och bussen? Det är den stora spårningen. Tack för det. Ja, tack för det, herre. Så gör vi klart till Magna. Han har ju nästa framlöna. Minst till att vi kunde sända spårningar sms, så hvis det kom tankar om okkurst med en anker lägger fram, så det är inte så smart att det är. 35, 38, och annars så är det en mikrofon till kunde släppa fram allt och det hade vilja sprida spårningen så ordentligt om man kan se det så lös. Vi får göra och se att jag så väl Magna Moore. Hej, fantastiskt att det är snart folk, för det har gått dejligt. Vi kan snacka sen vad här som här släppte och fortsätta inte att samma. Kvart är ett fysiologiskt talent och jag hör mycket ni har några udda folk. Så överst och tycker jag vänstra hjörne har Michael Phelps som är absolut största udda folk nära då. Han har några fysiska ting som han är född vid. Långa armar, djökningsnittet, stora fötter, stora händer som är nejut för att standa sig väl och i swimming. Så jag har en ultramaraton eller ultradistansrännare långt nere. Som är en av hans bästa. Som är 1,5 meter och vi är några 30 kilo. Kohei Uchimura som är hans bästa filmläggare nägrande. 1,30 meter. Nu är det OL i Tokyo nästa för att vinna OL för 3 eller 4 för. En klättrare som vi har löjt i också.
en av best kompetente fotbollsspelare i världen. Så vad är ett fysiologiskt talent och det är öde nog tänkt att vad för utdragsgrejen talar om. Så jag ser att du har några utdragsgrejer. Så kan man säga vad är det att man lär hvis man börjar specialisera sig tulja. Så kan man säga att det är några utdragsgrejer som har ett öde stort transfer av förlägen här du lär några grundförlägare. Så man kan sitta som att ta en motorisk utveckling till lära några ting som du kan överföra till utdragsgrejer och till liv annars och till blir du ganska ett motoriskt mer helt människa. Men utdragsgrejer hvis man börjar specialisera för tulja, men så har man ganska väldigt fyrträder till att klara sig nästan gå ut i utdragsgrejer man blir specialiserad till tror att man missar tar förlägga. Det alltså i träning av bötten och i några specifika utdragsgrejer för tulja kan gott biföra att du blir väldigt till utdragsgrejer som du inte specialiserar dig till. Så du missar grundförläggarna. Det motoriska utbyggningarna. Det här kommer säga min generation och de flesta som är inne här tycker finns det gratis. Det motoriska utbyggningarna det tar en av bötspaldi ute hvis jag minns att det är tydligen. Tvär utdragsgrejer här. Det är en olympisk finläggare, som kvinnor. Så ser det här ut. 1,45 meter. Och så har vi en sån smial basketbollspelare. Så själva det är det något som äter ett fysiologiskt talent. Själva det är det några fysiologiska egenskaper som är viktiga i specifika utdragsgrejer. Hvis vi hittar att ränning så hittar vi att hur är det som vinner 100 meter ränning, 200 meter ränning. Ja, men så är det västerafrikaner. Usain Bolt är inte västerafrikaner, men han är genetisk västerafrikaner. Så det är genetiska västerafrikaner som vinner så att säga allt som vinnas kan i explosiv idrotter i det. Och här tycker jag att 15 av de största olympiska titlarna så är det 12 av dem blir vunner av amerikanska atleter, lite amerikaner och från karibiska öarna som är från upprunalia från Nigeria, från Fullabandsstranden och från Senegal och så är. Och här tycker så att maraton så är det så specifikt att hvis man hickar att time som har vunnit så att säga allt det sista åren så kan man spåra att här förfäder att det till ena specifika stamme i Kenya. Så avgörande kan det vara hvis man hickar att spektrum helt explosivt i förhållande till långdistanser. Och vi tycker här tjejfors av 100 de bästa maraton performances eller prestationen avrigon näkrant är från genetiska österafrikaner. Och var en för gör den kanning här och testa en riktig av den här österafrikanska atleten som standar sig väl och ifrån 2000 meter ränning och upp efter. Och så prövar jag sammanbära att här fysiologiska profil vid europeiska rännare som inte standar sig väl i långdistansränning. Det har inte månader av kanske fibertyper där det har inte månader av vikt eller stöd eller beinlångt. Det har inte månader av hur skor där var till att upptäcka oxygen. Det har inte hackrig hemoglobin eller något som helst. De enaste månader som är mittlen är fantastiska genetiska österafrikaner och så vanliga europeiska rännare som eisen kappast och huvudstöj. Det här var några få månader mittlen av volumen av underbeinen och i mån till överbeinen vara sin rörelse och det ger en sån 4 mån, biomekaniska 4 mån att rennecyklus att renna. Men det var slett inte nog till att förklara de här extrema månader som är. En annan månader som är, det var att här var ett omkurve, en rennig omkurve och en träningsmentaliteter som kanske var osamarbärliga vid Kafirgek i Europa. Och hur fått ta. Så är så inte gräsne här kvinnor som ränner 2-3 eller 5 minuter shorter i det första metet som vann. Muskelfibertyper. Ja, jag får också säga att hvis man vill vinna guld i 100 meter eller i maraton så ska man välja det rätt föräldrarna. Så det här måste jag minnas att säga vi så kallade talenter. För en väldigt rätt föräldrarna
så har det kanske möjlighet att vinna gott i hans utdragsgrejen. Öli avgörande och hickar man att timen som vinna och i explosiv utdragsgrejen så har de shouldar muskelfibrer. Väl hickar man att timen som vinna och i maraton så har de en hög portion av så kallade sign muskelfibrer, uthållande muskelfibrer. Men som hittar att öppnas atleten så den kämper variation nu. Det är gott onkel folk som startar sig otroligt väl som det inte borde och i förhåll till fiber. Han är en av hans absolut bästa kvinnliga uthållningsatleter närmare Chrissy Wellington i England. Hon får till swimming som lag först på Eisenfärra. Och en swimmingfälla i England och hon sväm och hon tränar i vatten och en trutja från Vigna swimming. Och hon var så kallat talent så hon fick chans att bjöa att komma av ett li här skulle träna mer. För hon 12 år gammal så blev hon nu skulle hon på träna det dubbla 6 för eller 8 från Vigna. Men hon säger nej det trodde inte hon vill gärna prioritera sin skola. Och hon heter trutja från Vigna men finns det släpper igen. Så får hon universitetet att läsa och John alla sina perioder på en blev vuxen han tränar en show. Hon är inte kan tränare, han var inte inne i någon sån elit i omkurv i röver. Hon tränar show, ram, cykla, svärm och ta och så blir det Leo läser universitet och så för till Nepal. Och Nepal här är högt så hon är uppe i 4000 meter hatt och här det strävar vi vara för det vanliga. Men hon klarar sig om medalja väl här uppe och hon lockade så han cykla från någon nepalesaren så lång cyklar runt i fjällen när 400 meter hatt och det föddes och jag latt för den. Och ända vi i en camping är vi professionella cyklister och den matchrui och en rustare cykel. Så kommer efter så tar hon en England som en nästa swimmingvar så också nu borde kan satsa och nog kvar är sagt med en professionell triatleter minns det någon sväm som bara tror jag för veckorna och alla går bättre och Pei Arne och kappar som vann så att säga alla kappar som låt och så stack jag inte det blev för lacht för gärna stundsman. Donald Thomas som här introducerar jag det han vann en välja klassiska finale vi hade en lopp och så han man är till det att han lep första för som 22 år gammal. Först han prövade hade lopp och grunden till det var att han gick universitetet nu. Och här var han i kantinen och så kom det här från rennemiljön eller hopp eller atletikmiljön in och så får det här snacka om att löpa och han säger så han var också extrovert person och så säger han jag tycker aldrig ska det löpa liksom hoppar runt i atletikstadion och han spelade curveball akkurat då och så säger han så ända det vet jag och tar för sig ut och pröva. Och för det första för löven han löper hade lopp och löp han 1.85 och sen tredje lopp löp han 2.13. Han vinner så ett år att lägga ett år sedan faktiskt. Ett år att han börjar att löpa vinner han så blir han mästare i hade lopp. Och löper faktiskt lika långt som Stefan Holm som grejer som slätt över hög när han borde löpa så högt som han gör. Då han har alla sina fysiologi mot sig. Det som man finner sagt det är att Donald Thomas har en mutation och i hälsinne som ger han en hälsinne som är dubbelt så lång som jag nören och tog här han en kan man säga fysiolog som kan fyra mot akkurat i hälsa utdragsgrejen. Eskil Ebbesen så det ganska känna från danska guldföraren en av de bästa danska utdragna personligheter och närkamtöj. Tror jag guldmedaljer i OL. 2 silvermedaljer eller 2 bronsmedaljer. Han var tulja inne i Elas universiteten som var vid honom. Så han har testurslitet på sig själv från en 19 år gammal. Kort enaste år testar på samma måte och inte han 40 år så stökar. Och testurslitet visar att han klarar att lycka av samma stöje till alla sina karriärer. Som 19 år gammal har han det ringaste urslitet. Som 2-3 år gammal tar de flesta av de individuella utdragen forskningen för en givon, för långa huset. Ta när han står toppnivå och här ligger han inte han just 4 år gammal. Så det är inte så att man blir att man för att fortälja utan folk att ja men tar det 30 år som de kan träffa ner ut av gånger allt gal i kroppen.
Så han är så till alla sina karriärer tränar rätt, lever rätt och tror han mäktar det. Det är inte han är några så fysiologiskt unikum och kan du ting som ingen annan kan. Paul Johansen är så det största utryttefolket och har haft i förrjun. Och vi råkade med Jon för att fortälja om han ledde. Paul vann inte serien och var titlar som lite dranker och som 16 år gammal blev han trudubbel Europamästare. Så jag ser ett sort backroom staff, som man kan kalla det, så en fotbollslig ute där. Här är man taktiska vänner, man har folk som analyserar och som hittar läkaren, och man har psykologer och styrketränare och en riktig av sportsmedicinska folk. Så hade så att sett upp som kan man säga att man har en stor fotbollsspelare ute i världen. Och hade kanske ett mått att visa kvar toppidrotter i det är det. Men långt hittar fotboll, det måste sätta sig ut tar man häver är så fantastiskt setup som det är. Det så hittar att vi älskar Premier League som flera folk brukar något då är hittar att så visste jag att här läggarna som spelar fotboll det är Premier League. Tar som är i England det går så här är ju spottar ut som är scout och ska gå runt hitcha hur det går och hur det går. Ja men det ser ut som att du skulle säga att om jag är i stampen hos dig så är det här som mel personer i land i fötter. Så det var januari, februari och ända november, december. Så hvis jeg ikke hadde fordelingene i ødelångt i verden, så ligger hun noe til viltall kan man er født, når man er født. Som er født i januar, som er født i mars, og som er født, og det vil være noe lykka i hvert år. Eller i hvert år som er født. Men jeg har ikke han som spiller fotboll i de eneste Premier League. Men så er langt flere av fleste av timene født i januar. Mest februar, mars. Og så kører det nyret. Så hvis jeg kunne sagt, hva skal man ikke være hvis man skal være talent i fotboll, så født i december. Så er det helt galt, ja. Så har man andre chans. Så skal hesten ikke ha samme mulighet som hesten. Og det er noe som man er tilvidet av rom, men kanskje velger man ut tog at noen bøtt kunne noe fysiologisk øye tødja, de får stål, de får muligheter, og tog være det flere som kom jøkken herfra. Jeg åkte en dag, og jeg hadde det var Unuja-landslig av Førjen, eller Wanger-landslig, det var en liste over hans leikerne nede våre føtter, og en først ble i alle sosialen og klart. Og her var ikke leikere som var føtter 18 av juli av dem. Da vi arbeidet vi en riktig av store fotbollsfølgene og fotbollsgjødene, og hadde nærmere til en leikere som vi har vært vidt å trene. Det er føtter 3. juli, det er føtter i august, og omkring enda føtter november, december måned. Her som er under føringer i det, kanskje det største talentet nærmere du, og her ser ut av greiene, for det er ikke også kjører det. 1,35 og ikke den typiske atletron, ut fra de kriterier som man ser det. Så hva er det for skibene dere har skapt i idrottet? Hvis jeg sier at jeg heter en vekt, så kan jeg si at ja, men hvis dere sørger for at her var et idrettsmiljø, her dere passer på de som kommer inn, her er få mulighetene å være, her det er klart virusgrundaleg, hva er endamålet vi og idrettsorganisasjon, hva er det for krøv å sette til ikke bare noe få, og hva er det for system og skaper rundt om? Er det voksne vennjere? Er det ubundne vennjere som passer på oss bøttene, som trener sånn opp? Og hva er det fasiliteter og greier? Men så kan man sagt hans, sørge for at man kommer her i vår, og man får glede til å røre seg, man får tøyme vel, man får lære et utrede greier, som man kan bruke faktisk resten av løyven, selv om man ikke nær opp på hekste tintar. Man får hitte flere inn i systemet, man gjør at de eisene kunne satse på andre ting, som skola og andre ting. Man gjør at man går mentale styrke, kjølsalig til kjølsvirre, men det er øyelig ofte at vekten eisen kan kopiere, ja. Og det motsatte heter. Så fysiologisk talent, det er også spørsmål hva det er.
det får jag inte svära på nu. Men jag tänkte spela några spårningar och det är att hur ska du veta vad för talent du har hvis du bara röjder en eller två utdragare? Kanske gång att en riktig förföring går runt och ger en utdragare där sporten, hvis du brukar den elittanken. Hur spelar till att 13 och 15 år gånger förspött vinna förmästerskap för vuxen i flera utdragare. Hur spelar till att man toppar som tonåringar. Hvor det vuxen utdragare folk nästan släppt till och i förskoleidrotten i flera utdragare. Det är väck. Det är släppt på till det är släppt i himlen och i höllene, det är släppt till. Vad är det? Och så kan man spela arbete man bor dikt i förskoleidrotten. Arbete förskoleidrotten är ett visspel laste och hur man ändamål, är det ändamålen som är det generella ändamålen för barn och idrott. Det är definierat i något ställe. Tycker man ser att barn och idrotter verer utidter efter utravet i ändamålen. Och här och över några strategier, långtidsstrategi eller halvdaratlan vi föreslår idrotten. Det går bra handen till månen eller också går något syn fram. Eller gör en sån klassisk Catch 22. Tack. Tack för det, Magnus. Här är kaffekannon och vatten och te om det är tyst och har bara lucka för lopp. Men vi färd alltså mer eller mindre på en 2-åring. Och det är en spårning om hur gör vi det som vi gör och hur handlar vi fast till och så framväges. Ta nästa är Patlon till Peder Clemensen. Han arbetar för fotbollssambandet Färja. Han uttyder också vi jag visste att det kom det där. Jag lovar att lägga det så spela som gjort visst det har att läsa men det är ganska en massa och tusen per vi FSF att för. Tack kan man så fortälja att det kom mer om shoulder. Om det där spårningar kom man framvis sms:a där ett att vi kunde boja att han har och så sätta det shoulder till tar vi över till vi komma till årsskiftet att han har. Jag hade se Joshua väl Peter. Kan du det? Ja, skit. Ja, tack för det. Oj. Tack för det. Gott att se. Ja, jag finns en uppgave att greja sin fråga för att vi arbetar vi i fotbollssammanhang ut från till tema någon utväljning eller när ska det välja och så är det. Och vi lägger bara välja. Det första vad ska man säga helt stort om fotbollssammanhang det är en relativt först matchstart i stor organisation. Och vi omsätter 12 folk. Omsättningen är mer än 30 miljoner. Här 40% kommer utifrån. Alltså så hvis fiskarna för hejsen så kör först fotbollsvågar. Så att det känner oss för att här pengarna kommer från UEFA och FIFA och det växer bara året tror jag. Och utan det parten som jag vill arbeta det är mellan andra vänner av fotbollsspelare och fällor och landslagen till vänner uppbyggningar för alla vänner. Och så är det landslig. Vi har nutje landslig. Nästa år har vi tutje landslig. Ungdomslandslig känner jag. Vi sätter med och landsligsdom första år. Och i år spelade vi nutjehalvtrus landsligsdom. Spelade 21 landsligsdom i oktober. Så det är en version som gång för sig här. Men så att fotbollsfärger är något annat än fotbollssammanhang. Det är Adjan Fälle. Alai 5200 spelare till 20% av uppbyggnaden. Det är klart högsta i Europa. Så här är vi nummer 1 som känner. Så är det sådana lejare, domare, föräldrar, nämnder, Oscar och fjällmillar och stolar och alla andra AHA som är vi. Helst som täger sig myndna vi var något och något. Och så att det också som människoatlarna som jag har tydligen antog vi bara för att visa att människoatlarna är en utgåva som vi har gjort som ligger i hemsidan. Här vill jag pröva att formulera några ting som
som vi eisen diskuterar här i kväll. Och vi prövar som tid stöv haft en mening om hur vi halda förska fotboll ska männas fram i baden ungdomsrättsna. Och här är huvudsheten 2 huvudsätten av människor att lämna tid för flera spela. Vi vill gärna ha nekva spela, vi vill gärna öka talet till 15% av utbyggna. Och för flera halda av, långer, så vi inte gevas för tulja. Och så är det hacka stöje av hemvändningen som är kvönte kring Atlant. Och här att så kan människor Atlant ha till funktion att man kan bruka att som grundläggare för att producera tillfär. Det är startfölk som vi har av teknisk slä, kan man säga. Vi har några fotbollsvänner och vi fullt hjärtare. Vi har understartfölk, grassroots-startfölk, styra sig där. Vi har instruktörer som vi som sänder ut, tänk om bruka det. Och så kan det vara grundläge under baden ungdomsfotboll, det ständer nästan 4 år nu. Det är så vi 2020 hade det här. Så det är sån Atlant som pekar nu bra framåt och innan. Och tillgång till våra så när vi fick arbetssättning till 16 för startnämnderna och så får man runt landet och gör det såna fonder, kanningarfonder, har vi hört 24 fel för en stad. Vänner och hjälparfolk och spelare, föräldrar och vidare, folk som har tillknutet till fotboll, hoppar på spela igen. Så fick vi prata vi av så ser fröingar innan för imisk öke. Och så brukade vi där när vi kommer till granskning, alltså att det är visindaliga underbyggt. Det är tillfällen som vi gör. Och så har det huggt vi det syndikvärt om att hinna göra om Norrland och Ångerland och Europa. Så i november ta 4 första utkast som det utger i marsman säger. Och innehållet är att det är en gånger som är synder om jag teoretiskt det här fundamentet som vi bygger allt annat. Så är det synder med fälla och synder med rekrytering och varvärdning av spelare. Några välningar samband med ändring och dyster. Maria säger som det här nu prövat att ta ner praktisk nivå, men det börjar löjda sönder teoretiskt och det är bara för att visa att det är inte något som vi bara har funnit på. Alltså det är inte bara så att vi har sett att kom bobblen här i färgen och så ser det något samman och gör något ting. Det är några andra folk som har styr på och som har granskat och vi tänker som vi brukar ta vita nästan. Jag har alltid tror jag tänker på så att det är ta goda fotbollsomförve, att det är motivationsomförve, särskilt mån till att varveta folk i idrotten. Och så är det till lotökelejerna som vi har. Den första teorien som vi har är Achievement Goal Theory. Som visar sig att hon brukt nekv i idrotten. Och det har sätta sig upp så att anten, eller man kan vara urslitsfokuserad, man kan röna vinnavtal som jag nämnde. Urslitsfokuserad här man som utkar samarbete vid ånder, att man refererar utåt till. Och fokus är att vinna. Det är inte bättre än 2, så är det super, så är det succé. Men är man mer avriksfokuserad, så har man fokusering av sitt äkne människa, sitt äkne avrik. Och sammanber så in i avrik vid andra avrik, så själv om kanske du har fredagen och inte så mycket utåt till. Och det som granskningen visar till är att det som ofta är avläggande är att vara uteluckande urslitsfokuserad. Det är att man bäst vill täpa, sålande. Så det är det som allt blir sett på spel. Och då är det ofta att här spelar när utan folk som söker lättare avgångar som man sikkert man vinner, eller öjda trobare avgångar som man säger som okej, nu då du ska med täpet och avgångar var så mycket stånd. Och det var ju så att säga att det är inte trobare att vara motiverad att orka vi bara vara urslitsfokuserade. Det enaste att det krävs det är att du vinner alla tunna. Så känns det att du täper så hoppar kedjan så känns man. Himvägen är man urslitsfokuserad, men så skapar den en tillvidan om sin egen framgång. Eller inte framgång. Det är inte att man tar att ta stora avgångar, så det är inte han som man spelar mot som är avgörande, man refererar till som shots. Och det kan ofta ge man varvhet motivation i motgång. Och det ska inte så som att det här är liksom det onda och att det är det goda. Det är mer så att det är 2 knappar som man kan skruva på. Och det måste säga att de allra flesta toppidrottsfolkna, de är nog snägga bakom. Det är vinnare, om man ska säga det. Att det är öjliga fokuserade på ursligt och vinnermotor innan.
Men till resten nu är det fokuserar på alltså så det är Erik och Sumia shottar tojer rena shottar måste show. Och jag hade ett hisn här namnen på kranen också där. Och har vi då tänkt det och det jobba. You know, 100 years ago, I was a Scottish national coach. I used to go around the tracks of Scotland, working with coaches. And every now and again, a little girl from this town or that town would turn up, and you hear a little voice. And I'd be working away, and you hear the voice going, Mr. Dick! Well, with a name like mine, you don't turn around too fast, because you don't know what's going to be said next, you know? So, Mr. Dick! Mr. Dick! Yes? Will you coach me? Well, yeah, but not at the moment, because I'm working with these people. Will you coach me later? Yes. When? Look, when I'm finished with them, I'll come and work with you. Where's that? Look, sit down in the stand. When I'm finished with them, I promise I'll come and work with you. Promise? Yeah, see you. Bye. Now, after I finish working with you, I'll work with her. She's 9 years of age and she wants to go to run 100 meters. And I work with her for a few weeks. She goes to her first race. She lines up with another 7 kids. On your mark. Set. Runs down the track. Hurls herself at the line. 8th out of 8. In 18 seconds. Comes back, oh, Mr. Dick, I was last. No, you weren't last. Yes, I was. You were 18 seconds. What do you mean? Well, you smashed the 20-second barrier, and I had you down for 19 seconds. You're a whole second faster than that. Do you know what this means? No, this means it's your lifetime best performance. Your own personal world record. Really? Yes. In some ways, you're the first. What do you mean? You're the first athlete I've ever coached who's run 18 seconds for the 100 meters. Now listen, in a few weeks' time, she's got another race. What does she think winning is now? If she does 17.9, she'll grab a flag and she'll run around the track. Because that's what winning is. Winning is being better today than you were yesterday. Every day. And if she keeps on working at that, in a few weeks' time, she's fighting with other kids to get to the line. And you might think to yourself, well, surely winning now, Frank, is beating them. Not if it's in 19 seconds, it's not. Oh, we've killed our definition. The reason you go into tough arenas in life is to be challenged to perform better. You cannot perform better if you're not challenged. Listen, you don't learn to climb mountains in life by going round them or asking somebody for a ladder. You learn to climb mountains by climbing mountains, by seeking out the really toughest challenges, because that makes you perform better. When you keep on going at that, one day you'll be a one and only. But the truth is, she always was, is, and will be. Yes, Mr. Dick. Så ta nästa avstöjen som nektar människor från Bidra till motivationsteorin som heter self-determination theory. Och vi bjöd till att göra allt som är här, jag synder nekv. Men det som det visar sig till att ofta tar vi se om tos om motivation så hör man ofta man säger ja men man behöver ha innan motivation till det man ska ha till något sånt det shit det man ska för efter. Och här kan jag säga att det syns så upp att det så svart-vitt är det heller inte. Alltså heter att kunna continuum ett spektrum. Här man har all motivation oftast som är det man inte handlar. Man inte motiverar geneka. Och så har vi innan motivation som bär det allra fetaste världen att ta det bara glädjen vid själva aktiviteten och det bara det som gör att man orkar och till akkurat hans stöv tar man glömmer till just det man bara är rolig liksom i aktiviteten så det bara ja förälskar sig i aktiviteten mer men så här var åtta motivation som inte vill säga som de inte vill sätta upp att det är som ta ända alla det som inte ska vara men här lägger vi in som madar vara åtta motiverar han och vad så är ringaste maten man kan ha åtta motivation det hvis man gör en aktivitet utelukkande för att undgänga med straffar eller för att få lön eller en belöning för det som man gör. Det är något som är det bara det som till dem så ser det inte så hänsynsmässigt. Så för att lyssna på grejer man säger ja men det gör det faktiskt bara för att undgänga straff det gör det jag syns det ringa så viktigt att det borde kanske färre som ofta träna och till något som motivationen. Och när man tattar på en så kunde det till dömes för för fotbollsspelare som säger jag ser nekva styrkevänning inte tog det ordentligt fakt att göra skott akkurat med en gör det men det var inte väl att det är en naturlig part av att vara toppatleter så gör man bara detta
man identifiserar sig då som viktigt. Och mån till hese tingene så ser det fyra kunna sørsta motivationen till uppgåvan handa vägen. Så är det trutcher terror som skulle uppfyllt det till terroren att höra till. Alltså relatedness är man följer så som man part av det. Det terror för att man följer man doer. Alltså kompetens är man doer det som man gör, man får höskande i avbjörgar. Och så är det autonomi, det är att man inte följer sig kontrollera igen att det är en annan, en vuxen eller en ängar som bara dikterar allt, men man följer man hela sin avvarska själv. Så mån till att vi hänger i idrotten, så är det ofta hatta som, hvis jag ena till kicksar, så är det tar folk dropp ut. Det första som ska jag gänga teoretiskt, det är Lutegaleien. Här är två dömer sett upp. Det åttaste här GT att titta var hårst de flesta att konter 20,000 timmar regeln eller avstöja. Det har se att som Anders Eriksson har gjort eller skriva och till man börjar tulja. Man väljer en idrottsgren tulja. Inte lägg spel, öliga lägg vändning. Man kallar det deliberate practice, det är alltså öliga målrätta vändning att bli bättre till tandaktiviteten som du ska vänja. Om det så är fotboll till åker stöja, och åker för det. Om man investerar lägg på det. Det kan föra till dropout, så det kan det är inte t-shirt som tar det. Men det kan också föra till att man får performance. Att man får en rörelse med folk i jobben som presterar väl. Kostnaderna kan vara till att du behöver inte så eller nekvätt att välja ut att det kommer långt runt. Det är syndra av hvis man ska ställa ett liv vid ätlarna. Hinvägen är det Sean Coulter, en kanadier som har sett kan man säga samma låt att lägga upp, men botta så drar vi upp han säger att det skiljer bäst till här några sampling years som man kallar det. Här man samplar prövar alla möjliga idrottsgrenar för att breja lyfta och grund förläggon. Thomas som blir här ständer omlagt halvvar men det kan inte individuellt, det kan vara äldre eller lyssna för men här lite. Men så väl man har lyssnat sönder, så kan man så specialisera sig sönder och ta han sin specialisering så man när man kanske väljer en eller två trutcher ut av det grejer kanske. Så som man inte gör 8 ut av det grejer men man snurrar det lyssnar in så man säger kanske är innanför bollspel det ska vara till dömes eller för vad ska vara. Och så när man blir äldre och kommer till 16, 16, 18, 19, tar det man all in. Tar det man säger, nu investerar i tog och tar ut av gränna. Och det jag säger att det här var som så samt om man ska vänja ur en ägg. För jag blir diktig som utgrann. Vändning, näckvändning. Men sen drar också när det ska vara. Och det som vi tar här är att i människatlandet till vi vill gärna skapa möjliga för de som blir 16, 16, 18, 20 att vänja organic. Att det tar man för all in i sund och idrott. Och jag hade det som här i marknaden sagt att det står som runt det att det kanske kan lösa sig att specialisera sin sätt eller ta. Så är det att det som ett fel är och vi tog i kapitlet ner syndrom hacktull om fällarna så kvar spelare kvar först fotbollsspelare kommer fram. Geografiskt så är det syndrom och det går bra det kunde till döms Sverige att vi föräldrar vänjer om kvar 4 månader vansel toy för jag vet det. Vi menar helt klart till att barn spelar så jag skårar alla Oscar där så föräldrar och barnen vaknar utanför gyrningsna så folk inte blandar sig. Och så ständer syndrom rekrytering av vänjer och hjälpa folk. Mot rekrytering så vill jag gärna ha så lätt som möjligt, så tulliga som möjligt. Gärna ha barnen gänga till O5 vändningar eller O2 vändningar eller kan man försöka finna på. Sandkassa fotboll är möjligt, bara den här frågan. Ja. Det blir inte diskutera 5 för vägna att det tror jag vet inte. Men att det kommer in i fällskapen och följa det som med heter det här gott att vara. Och fast tulliga in. Och så med att absolut till man samskiva vändningar till vi annan idrott lokalt där man kan avtala så sätta per till att lycka fler ut av det gränner. Så ständer syndrom samstarv skolor och marknadsföring så vi är det helt det kan jag bra vara. Syndrom arbetning tar vi spyrja runt omkring vi spyrja spelare vi spyrja föräldrar om nu kvärt är det som ger att välja häsa ut av det gränner stärka häsa så ser du att de tittar till kilo så här. Och man spelar in till men kväll mest det att det kilo i. Så blir det ofta att det är fasta tojer man vänner man har vänner som låter upp.
Och det är tryggt och gott och så vidare. Det betyder inte att det är flexibiliteter som har vändningar tyr och mångt. Det är så att jag blev första år så nu tror jag faktiskt inte vänja 4 för veckan. Jag vill gärna vara pastor som fälla någon. Jag vill gärna vänja 1 för veckan. Stå här täpper till kunna varva spelare. Och vi spelar så väldigt ofta att det som är outgerande för är att folk håller fram och gör någon, fotboll någon. Eller lära något. Det är inte så att det som vänjar en vid eller vänjar en doer eller för uppbyggnaden här, men det är en relation man har i vänjar. Det är outgerande för vad du lär och slansk du hänger vid. Och så så har vi utifrån time och runt om. Sista så utifrån time runt om vi har vi landskapet då, allt så fotboll och alltså landsliv och Europa Cup och så vidare. Vatten och grävner ut, jag ser det nästa 4 åren eller 5 åren så är det helt enkelt som för lagpractice. Hette tar vändningarna som vi skulle göra. Det är syndrom att man skulle spela näck för de yngsta. Syndrom att få rätt styrkevändning för de som är sitter äldre. Och så mer att alltså en mot en och stöver och spela till tröste och alltså mer fotbollsnörd ska man säga än i halv. Och utifrån det här så har det framlagt andra tillfällen, vändningar tillfällen, övelser till vänjer att bruka. Och här är fotbollsförjar, allt det som man nämnde Janne, eller allt det som uppkante. Vattna fotbollsträner här, här är ett uppåt pyramiden tråkon. Den vänstra pyramiden är här spelare som vi kallar frutrearspelare. Det är alltså alla här spelare som vänjer en tvärs över vikna och håller till super. Och blev äldre och blev så vuxen som inte spelar i bästa delen någon. Men framvis i risken och är parter av fällskapet. Högra pyramiden är mer elite sujan, urvalsspelarna, det som tar växa till, börja vänja mera, få bättre tillbom att vänja och kanske omkräda med att bliva yrkesspelare eller komma landslinjen eller spela bästa delen. Det är man kan säga till en lika stor succé att han spelar som är här och har badnafotboll och för att träna ordentligt och träna 600 vikna och vi chapter eller utlandsfälla och då inte spela utomland till en succésöva. Men han spelar som är här och släpper att träna 1 vikna och vi passar fällan och vi vänjare och vi domare och spelar hälsofotboll och tar vi kommer till 5 så är han framvis domare i inkluderande. Han sövan är akkurat lika stor succé till oss som han spelar som det inte spelar. Det är att vi roma ötlån här som. Men tar vi ta oss om urval så är det som om det tar oss om elite till högra pyramiden, till urvalspyramiden. Och jag kan säga att så ser det ut och vi får på samman själva. Jag vet här som vi börjar att selektera eller välja till tar man är 15 eller man är första och 15 aldrig. Börjar vi att göra ett eget tillpå till näkra spelare. Och tar urval och spelare Jet och Dranger är i omlaj håll trusch kvar Argentine. Som får att tillpå om att vänja ena för en vikna så att så jag hade man kan säga till en öla försiktig utväljning. Hur man trusch kvar Argentine. Eller i time Argentine som är då 415. Så har man nästan öll som då center. Vi ska vara centerpräkare säga att så är det öla väl vi. Och då väljer vi typiskt i Ötjö, där vi väljer i kanske i Havn och i Eströdne och Sore och Västre så här. Så vi har det geografiskt uppåt. Och i Israel urvalsvändningarna, utfrån så väljer vi ett landslag som är det första landslaget och 15 Ranger Jetter. Och till landet ska vi visa att det är liksom en bra pyramid som har späckliga går in och så är det ju spelare till sist som spelar några kappingar. Den som blev äldre kom upp på den åldersbölten som är cirka 16 år, 16-16 år. Så har vi det att säga landslig som vi väljer in till. Men vi har visat att andra elite till på som akkurat börjar i år. Här vi har morgonvändningar torsdag hösten 8 för urvalda spelare. Vi har vändningar i Torsvödle, och i Göte och i Sore, så 3 minuter. Här har vi läst en samstarv i minomskolan, så är det att de som gänger minomskolan, som är de allra flesta, att de har möjliga vänliga tvärvikna klata. Det är så här spelare och vi förvandlar som vänliga morgonvänning i Jokko till landstidsspelare. Det är här spelare som spelar landstiden för Jensen Drängs och du säger Jensen Drängs. Så här som spelaren får däcka till på
På samma måte visar vi det att tar vi det av allt 18 spelare och 15 så bräcker vi det efter. Det är så jobbat så att vi bräcker efter hopen och så täljer vi det efter till vi finner 18. Kommer det på nya landsläge, att fler spelare in, kanske det 4 spelare tillsammans och landet och så vi vänja. För att ställa in. Och Angelandsläge allansläge så tänker sig att det vänja minimalt. Och så gör kappingsna, kanske är något för. Men det är så valt ut för sån landskaping. Men det är bara för jag visar att det är inte så att det som vi har valt ut till 15 att det är det som spelar av landsläge alla nog bättre. Självt om det känns inte akkom i en liten land är det väl en neck som har spalt av 15 och säger som enda av allansläge. Bäge kvinnor och det är neckar där som kommer alla nog bättre. Men det är nog eisen tror jag som ju få spelare väldigt relativt. Så hatt det här maten så vi har valt att välja ut på. Det är det. Tack för det. Peter, vi narskas nu senaste framlöne, tar vi Bjarnason som till Iver nu. Så blir det ett årsskifte, och tider framvis ordentligt välkommen att sända upp spårningar. Man kan sända där sms, man kan be om året, ta i huvudborsen till. Till oss sägs att Facebook-sidan utan samband med sända live och de som vill sitta och vitcha här skulle ju också sända spårningar in så taggar vi då vi här kan man också göra sms på. Till är det sport om framlånar vara lagt ut allmänt och ta ver att möjligt tillfälle just att komma lite allmänt men andra ver alltid tillfälle push live på Facebook och ta upp de här så lite så man kan få in och switcha automater. Och så är det också förskällt uppsamlande tillfälle och inslag som har varit i mailen om våra ösne. Så vidanen som kommer fram här, hon skulle gärna vara att komma i jöknen, särskilt Facebook, men som man inte är här så kan man kanske få kunna hjälpa sig. För jag säger Jerzy väl till Jannason. Ja, tack för det. Är det Galuvia? Det är väl en gålöta. Du är jag själv färdas inte borste från elitsimmissionen och färgen en funktion som skollärare och här finner man shot det att det är så sant och halva fyra stund. I alla fall att vi är vänster så är öle shot där koncentration och vi är så ute och det är folk som är ung och full energi så jag vet inte hur det tycker. Men och vi provar. Det ska det välja till det som tema i showen men kanske quiz ska det välja istället. Och det här var kan troligande simmissionen eller konstruerade så att jag upplevde att det stannar ofta efter vid resten. Det som hin inte vill ha. Och så ska vi pröva forma att det får det till oss. Det är rätt vad saker det. Men ja, så ut som säger sig här flera färder om det startar lyckas stort land tror jag att och vara öle ofta vurdera kanske sent ut från skriva och öle ofta så stanti är vi i Sundbyhillen vi elefanten och kanske en ulve läktan faktiskt är dåliga fiskar och ska röna hjälpa hem till att bliva gå i vattnet. Självt om det här var något för talar emot och det ser man öle ofta tyvärr. Och jag tror jag påstånd att det är det som fällar från nog så ofta. Inte alltid, inte som nog han går in men det är öle ringt säljarna i vattnet att komma helt till topps. Det syns man häver ökar fysiologisk parameter som talar för att man kan göra oss. Jag vet inte, vi känner till som autotyper. William Sheldon, han som kom via sin teorin helt att i fjörden. Det var så en psykologisk profil. Kvar han var salaflöger och tar han tog sig om som autotyper så ville han bruka det sönder starvet eller som yrke som salaflöger. Och här är han så, jag vet inte, vi känner typen här ektomorf, mesomorf, entomorf. Det är inte alltid i behöver salaflöger. Han vill det här att entomorf typen att det var donar och signar och
glädje för mat och bailas bustar. Och det var ju så att det är några bröllop. Men också släpp inte fra allikevel att dere heva kroppstyperna. Släpp inte sånt. Det här som bötlar sig här till fredags är att han är en hemsklassad atleter. Det syns jag kanske inte utstrålar sig ut, men det är utstråmal av överste råd och isoleriska kulturer. Och det är nog stuttla där jag stuttla kanske en kurvabåspelare synar jag en maratonvinnare. Men det är så att jag och kunna söka det så imiska ut och man kan möta omkring där av götne och inte annat här har alltså vi en av hans bästa atleterna gör. Det var söka ut så imiska ut. För jag så här typ kan är så bruka och jag svinga i hela. Och här är det alltså vatten är öppen hjärtat att det kommer till kroppstypen. Tror jag att hvis det är viktigt att en Formel 1 racerbil är vara aerodynamisk. Och vatten är mer än 1000 för så visköst som luft. Så är det inte så svårt att räkna ut att det är öjligt viktigt att ha en särskild kropp hvis jag ska komma så fram och göra så bild. Det samma är galtande i öron att det är mer sjuklom. Alltså det var då så om Tiger Woods. Här är en pinka little åter som spelar golf och jag hade det allra viktigaste är det att han honar sig. Biles som kanske har flera av sätta och hur är det. Nu var Magnus att det stuttar där och gymnasten. Jag kan avslöja att han är 1,45 kvinnor, en mil. Biles är sin minne bara 1,42. Hon vinner, eller tar över 15 år gammal, 22 timmar i vikna. Vann ju filmlägg. Men tar han alltså 15 så det är ordentligt att välja ta sig, men det som inte är det att hon vann till 20 för vikna till 8 år. 20 timmar i vikna. Så det är alltså lagt extrem orska i vändning och kroppstypen, han har släppt inte omtan. Hvis Biles var 1,45 så gjorde det inte om sig. Så han inte vunnit eller var mest vinnande filmläggare på Finnesöjn. Det är något som äter på mig till energi och det är extremt viktigt att kunna göra. Jag får alla till saltingar in som skulle till innan för spetsekon och lämta så av bombeina så tar det också till alla fyra hur viktigt det är att lyta. För golfspelare är det inte viktigt. Men också alltså liv i en sån här med synnerligen är det extremt till att äta i filmlägg. Och det är och det här var också om det vi aldrig som andra typer lyckas lut som till här var vi Lasio och Sala just över lyckas lut ser astrologi och framtid men lyckas så tavla och lagt ut som det är lyckas så viktigt är det alltså då det här var och pussar syngning jag säger han från Kentan så sen till all think att det finns är kanske den största stjärnan av gentusöjnen eller kvinnosöjnen vad nu och hon är några helt särskilt alltså hin som var Time Magazine forsöjnen Dara Torres hon vann OL silver som 41 år gammal och det är helt ohört i syngning men visst en 41 år gammal kvinna som ser så där ut som är dubbelt så bra i bärarna som är här om höfterna så och det här vill hända alltså till det samma vi Katie Ledecker som sände in mig till här var alla en profil och det släppte ju om det och det är här vi åker den in i trobläggan och i syngning tar det över då som dropout och i puberteten så gentle det är väldigt till capping norrländska capping vi synger och haft en unga gente vi har så bra som senare tjuta för vikna och som inte bara vann med smult ut Norrland där. 8 lägger trobläggar, men hon var inte på puberteten, så det var inte problem. Men så kört de kom i puberteten och det var ju vanskligt att samtidigt tror jag det är allvarligt. Hur det kommer så ut. Så man tar det liksom händer alltså det ser man hvis man känner familjen. Och sen är det också att ta runt det. Jag har inte hoppat hjärtat, det är virkelig hardt. Hur ska du förklara en 13-14 år gammal att sådana ser hon väl där känner. Peter osagt,
Men han här är väl. Och det sås är inte efter. Och trobladsen är faktiskt tant alltså till världens upplevelse så mycket. Så ska bort som Lucas så det typen där bara. Där har det som har varit till 5 olympiska lekar. Som gott kunde stöcka vi räcker så mycket när kom efter och startade blev vi vinna. Alla så har det klart inte vann och gott som en för gången. Var att av in till finalerna skräpna i drakten till den svenska agenten. Och hon gjorde det skifta drakt och måste renna in starkan och starta och miste fokus. Annars är hon gott där. Det vill inte kosta på min pasta. Jag har varit så heldig att det finns långt arbete vid Hesebo. Danskar brukar öronen gå tog på det här vid glädje. Och tror man hos här, eller vad som utskriften är att man har nog dropouts och i synning, eisen danskar synning. Jag hade inte att det här så nog vi matar man vänner på, eller att man vänner för härst. Det gör man slett inte i Danmark alltid, i mån till ärastande. Men det är ganska mera utvänjare skiften som man säger att samtidigt. Och det är stor sollag. Och expertisa, know-how. Hesa är under Pernille Blome, OL Gott i Rio, och Sushfrøy. Hon är minste syngaren i finalen. Hon är 1,4, hon är inte en liten jenta, men hon ser öjla liten ut med klappar henne. Thomas Dentre. Hon fyller inte något över henne. Kvar är det, hvor kan hon så som tar minste syngaren vinna? Det är nog så enkelt. Hon är eisne nog minst om hoften. Hon tar starten som Atleteriet säger hon ska göra och hon är nummer 6 och nummer 8 över 15 meter och nummer 6 över 25 meter och vinner så lyckade. Hon är den som klarar att hålla bäst för. Tog att power to drag ratio är hennar sjukt. Tankkraft hon kan utveckla i mån till det som halar i kroppen som tar vatten hon ska flytta till det som gör hon vinner. Rickard Möller Pedersen akkurat om 3 gånger. Pernille Blom synger. Hon har en handsved, 2 meter vingsynning, han har bättre att han har sett handsved. Och det är det äldsta handsved som är i löpningen. Och det är det samma profilen. Till kunde skanka, till inte köpa kläder som vanlig konofolk. Till orda ring, så en sån här gente, affär att köpa kläder till grejer som manfolk här, och till att ha ånka vid. Så det ser så löj ut upp i Adam. Det ska nästan ha specialsigna kläder. Men och det har vi inte sergeanten. Vi ser att båda fyra haft det fellaste, det är båda 4 stycken. Det är 20 när vi syngar och kommer efter. Och det är inte en trobeläge. Om det är att man har vant så härst att man har haft svartadsbrott och brott i rivjabein, där är all styrkevänlig av pull-ups. Brottna i Uritzno. Pernille Blom har haft opererat hjärta på hjärtafall, haft hela blodtopp i hela någon. Kaos på ett tidspunkt att han har väljande skifter och palata i synnerhet, men han kom på lugga och lagt och jag hållt av 4 slår och blev olympiska vinnare. Hinsett hemskt med eisnet stort att han har haft till tröttasbrottet. Så jag tänker att också trobeläge är bara så enkelt som jag säger vid kroppstypen. Det är inte sån mångtar väljning och det är nog inte, ja, för en parst och det att man kommer in innan nu. Och det har smått sucha på ett löpning. Och var det lotchaläsarna 2020 vid honom nog så vuxna och livet. Syngarna vann tror jag passar lotchaläsarna för börjar i 2020. Och det här är själva några som jag visar vann sig sambo här så fram. Det var en av de mycket korridorst. Så det var så vuxna syngare. Men när generationsskiften kommer så är ofta så ser man trobläggande vid att manglar var inne och får ju sucha tom podium och i höga syngare. Jag har så få syngare för ju. Olle Mortensen och Alve Hjelma så men det är ju en fälla som har flera livor det är folk i Flaxvik alltså och det är nog fler syngare än det är utanför ju.
Hvis dere bare klarer å ha en syngere i korrekortbyrden, så er det bedre enn de her som har suksess, altså kan man også frafall. Så jeg hadde ikke at det er så gærlig til å lykke, ja. Og så slett ikke tror jeg at det var også om talentmassa som dere har ved å gjøre. Her som kunne bli bedre, og det er så avgjort, det er utbygging. En årsøk som jeg synes det, og ikke bare syngingene, men eisen hinner idrotten. Jeg har små bøtene til dem som lager drønner som har mistet fotball, og det var nægget ferie, og jeg var vidt av så tømt der smart, det var renset på en skila. Det var råpende skutsen fra onkel foreldre, og sommer av drønner som tåtte veldig fint til slå og sier loser, tar jeg onkel ikke klarer seg vel, så er strønner på rundt, og det var så trolig at det var en måned, så var helt av livet det, så tømt der smart. Så det er ikke akkurat maten. Kan det garantere deg for det hender ikke av mine lie, hvis jeg er vant til. Men det er også en trobeleise. Det får noen stjerner hver venner ikke har styrest denne vending. Da jeg går til om spesialisering tullja, så har jeg i svimning haft noen svimninger som har vært ordentlig over tullja, men jeg hadde ikke det vært nok. Og så synes jeg som at han har kommet fra en bakgrunn i filmverket, og jeg har alltid brukt nesten lykke noe tog i en filmverket, som i syngehilden og min synger. Det har alltid vært sånn, hintja så iver at her sore, altså i Solsvim, her velger det nækka så ekstremt hardt. Og jeg har omprioritert. Jeg mente være av en unge mann, Johan, jeg har lov, jeg skulle ikke nevne det i høyre. Men jeg hadde vært ekstremt hardt til han tolte det. Till slut att klara det var hans talent, han tålde extremt om det. Men hin har inte varit så omhundra några timmar i hilden, och jag glömmer inte borgarvändning. Och jag har inte brukt så några timmar på det. Och jag har som har klarat extremt väl ordentligt tölja, det har vi ordentligt väl för tekniskt. Och vändningen har varit tillrättlagt ordentligt. En av främst uppgåvan alltid att tjäna vänner, i synge vänner gosse, må vara att fra til å få seg lykke i hilden. Da man bevisst at man vet enn for hvordan åpenverkelig hydromekanikker er. Altså må man røyne forme det og ansette at det halter at han formen, altså kroppsformen og ta teknikken som skal til for å bedre det og gjøre. Og en poster hvis man vil ha vurslet altså sett ned i døren. Og det ber til å gjøre øynene av drønsene. Det er nok som nevnt at forme en mannfolk av kropp til at det er nemmere med bytja muskler, og du kan bytja i kroppen sin styrke som transferer til en sånn V-form. Men det tar langt tid i jenten, og det er kostrådgjøring, og det skal øyne nok til for at halta denne kroppsformen som passer til elitesyngjøring. Og jeg halte at til mer tannveien, hvis det førestyrning skal komme videre, og kanskje få løydesynne flere av oss her, som tilhører dette ut vegna puberteten, eller den naturlig utviklingsmer, så kan man kanskje klare seg tannveien. Men hvis ikke man bringesyngere, så er det hvordan øyler ringt å klare seg og stå i hoften. Og ta til så sagt, så Rikard Møller Pedersen, som er her 19 år, hun er bringesyngere, hun er anker hofter. Også til at bringesyngere kan skal klare seg litt bedre, det her var synd av formen er at bringesyngere er nok sættende syngegreiene enn her syngegreiene. Til å ta mer ferikjømmer, så blir man så straffet her, altså hydromkast. Så det går eller ringa, alltså det tar ju tåse om att vi övervändning alltså tullja, alltså för tullja specialisering. Så och så minns jag syns att det är 20 gammal, jag vet inte om nästa sommar. Men minns öle väl att det tåse om att de borde alltså till vänja mig då. Då man så är det att det blir vant för lite och så där ganska spännande ju för sånt att tog ju där för några ferier och då knappt den då för upp och det kommer som en pendul av dessa meningarna, och det som alltid är öjla viktigt ta över färre in i ett här ödkär och ta över tåsmet till vår röjna att lära, alltså och lära till som gräva körst och pröva att täga det goda vi och så pröva det och också om att det här till bröjliga som gärna vilja införa om det är så goda, om det är nejvar och kvärt är mest nejvar på reisen.
Så touchtus tömmarna som du vill ta om halvtid shower är några fruktlösa roller så och man tar teker att tryta teker att forma och göra en atlet och en mästare alltså och det fallet hade jag sett akkurat den naturen det du ska nu touchtus tömmar upp alltså nu ska du vara här hur ska du köra det är som fallet det är som och det rör om folk som bara brukar tryta som tömmar fra det har just nästan matchet till att vara här uppe i eliten. Och eller Rio, amerikanska landslag, mer allt som fyra det börjar när det specialiserar sig var 6,8 år. Då börjar det. Det är mest vinnande landslag som nästan alltid är av året som 6,8 år, så det är ju långt. Men det ger ju upp i syden här, det passar. Och det har också eisen alltid gjort pussver, då tog det över så. Så det är att man röjnar männa alla kroppen och för ungarna skear till döms. Det är att det ringas som är, alltså det är att onkel hur risken är högst är inte en skaj. Det är det som går över för myllet som är nedsatt funktion eller något. Det går över så det ut som man fankar det på en väg. Så upplysningar är att samfunna och lära och unga sig för vad ska jag vill. De får inte göra något annat. Det blir till att vänja löga väl. Och så syns jag för att det här kommer under kontroll på den här. Allt det är ju negativt att man har gjort. Bara minst till det här. Det är fruktansvärt som är öjliga viktigt. Inte för att banche för att sända butten till vändning. Jag tycker som förälder må alltid vara stolande. Att återvända det så massor som körer i USA och som man har funnit avvis när jag tror att stola som är butten bäst till att det är så att säga, jag älskar så att jag väljer. Hvis man som förälder kan bara säga till honom och lämna vara vid att spela med fy, sagt det är så gott det är. Det är att det ringa som man kan göra som förälder. Man ska bara vara stålande, att samtidigt och hvis det lukkar av hotla tås om för det hänt så lät hej bygga samtal. Lät hej komma uppgifter. Inte färre till som förälder. Så att vänjaren kan vara här nog och det kommer vid kritik av jag har flöna som shower har hotlat sparka med sån att partnern har varit kanske lutsen för kitterska shot om och hon eller klarar ordla gott så det enda jag har sett att det kan bli så han tar här ena filen så enda vendation så minst så där här får jag då på rätt på det och jag tror det var full förresten men också att så till med den där så text och i hunden som man minns till att hur man förbättrar sig men föräldrar var äntligen samt och lust att vänja och inte ta det och äntligen vara kritiker. Där vi att han stod att alla sammanhang tror jag att det är härst nog att samarbeta sig i utlandet. Vi syns inte är det så extremt att du vill inte leva och kappas mot klockan och det är inte livligt om vinnare det och inte vinner straffar. Det var allt och är hej. Tack för det. Så kom vi så långt. Vi här var ett årsskift i efter den. Jag hade till mos som kan släppa stretcha böjlen. Det här kanske passar lunch och tar vad tog. Låt dem se en 5 minuter så färre vi till hopp vi ett papperskäker. Färdig med doft, kaffe, te, färdigs, allt det här som du då ändå för att ha törva. Ett bara maskinen du och boja till det är nick gott efter en från att du kommer gå på i östen och vi saknar hålla inte mot det sagt. Spårningar kunde framvis sändas som sms 32538 och annars är det självande och välkomna sprida om allt som det gav till. Det här var alla ser vi ett annat höga till det punkt. Vi får börja efter om 5 minuter.
Well, let's take a look there. Let's take a look at that. Right there.
Ska vi vara skyldiga? Att det här kapaciteten är undan den och kämpa. Vi får så smått att jag börjar efter. För vi har 4 sätta sig till rattes. Magne Moore, Helle Syska, Jan Bjartnason och Peter Clemsen, Joshua, Tenje Sess. Och Björst och Bernon. Så kommer vi för att vi är till han ordentligt spännande farsen hade er som för till rösten här vi tar möjlighet för att få tittarna att vi spårningar delmässningar som vi då är för här och vi så jobbar när vi har uppmöten till ordentligt överkvall så vi så bara till nästa av för sån någon spårningen är så kvarje tid väl att det tar också lika få bara kött fingern och alltså kvar vi så tar det ski. Det just vad att ha en av som ut och ha abo. Är det några här som är nämnda limmer? Jag kan ju tro att onkort halt med känna några anlit. Hur snack för vi också slä och ut att nämnt in här. För att vara några. Hur snack för vänjare? Jag snackar händer. Hur snack för är föräldrar att rycka runt hukt sig på loft och skära till Jesus nöker. Och snack här är föräldrar och har annars ånga löjklot. Det är ösnen nog så avhörst jag vet att vi har syntervill ju att vi vänjar dem. Knappt inte som inte har annan löjklot. Men de flesta har bara som rycka och ett annat. Så du får här hämta upp att det. Snack har bara som rycka. Ja. Det är nog snack föräldrar till steg. Och till synter här är det språk på sjur kan det ta vi som föräldrar skulle fortälja jag bara någon kvalitet som kommer hem kanske vi på någon att nu vill det välja eller nu har vi inte på att välja. Och det som tid för det här var alla lucka som fortalte sig om för är till att ni står i utanför är vi ska utsätta specialiseringarna som långt i utanför till efter pubertet vi skulle läta och våra barn och unga orka näckvar i ska utanför grönar. Och det ser så ljusare ut och hade jag kanske en idealversion till Louisa här och tog också innan jag spyrade lite om vad är egentligen problemet. Hvis alla var också som tid så var vi kanske inte här. Här vi skulle lucka grejer för vad är problemet?
han troplösen att vi lever i en värld där kvar och i urslite är allt att säga alla dagarna. Så botten skulle prestera, vuxen skulle prestera, vi skulle Instagram och Facebook och första så in vi har urslite och så hör man finns ju några makttrade in och så tycks så tar man det som det långt nämnt där för fram framlåna. Så har vi nämnt tror jag ofta vi skulle nå så här tycks så tar man där. Och då må vi välja tulja, vi måste göra för det vanna. Och det här är näka som vi hör från föräldrar och som alltså de spyrja väckna torra bad och i diskussion vi fast. Kanske nog snägt utanför idrotten, men också in i idrotten är det så inte om och vantning om att ju mer ju bättre. Och det är bottnar ju en ambitions det är inte om urslit, alltså det är inte om att mot barn ska vinna eller mot ryckare ska vinna eller jag ska vinna. Är det så urslit? Ja. Är det inte urslitsorienterat? Skulle vi inte sträva bättre att vinna? Ja, alltså du kan ganska säga, men jag har alltid drömt att vant möjligt vi är mera process, alltså orienterade. Och det är männa och fyrräcka till en potentiella framtid. Men tar jag så säger, eller tar jag så säger att också anser efter vi att specialisera för tulja, så tycker inte så stora vant och i att bygga tulja sin business och så slätt inte att agenter så att man väljer att tulja. Vissa fel är bevisst om vad det ska till för att männa en atlet, så tror jag att jag hade till det man som föräldrar ska vara bekymrade om det är kompetenser av vänner så det tar man att kräva alltså och det är ganska nära som fel mot ta till sig där vi bara sätta en upp och där vi bruka alla pengarna en steg men också det om det männa ungdom tror jag att här må kompetenser till. Är det här kanske ösn i verkligen typiskt som man spelar hinspornigen är det väl kan ta som kanske är troligt nästan kompetenser man klar. Ja, absolut. Kan säga hinbar? Peter? Alltså jag hade att det är urval, alltså det är ju eller specialisering är ju en urvals och en urvalsväg. Och till skolan kvar man placerar sig som möjligt grej. Så vi tar ju jag kan säga åkara pojkar och åkara fotbollsspelare tar 5200. Så vet jag inte att han är urvalsvickar. Det är väl en halv 500 spelare mer än det. Så då är det en annan ting som idrotten ger. Du ser sport vad handlar det bara om att vinna. Jo kanske får man hals från podcast från att och annan det bär är att vinna. Då är det så är funktion och idrotter som helst. Och idrotten notöka. Så att det handlar ja. Det är så säger. Ja, jag har också alltså kanske vinna men ambitioner alltså att vara ambitiös är något galet i Magne. Nej, absolut inte, men det som jag hade i avgången är att man för det första så har man en kämpa i avgången vid inaktivitet i alla reglerna, i förrjun, här 40% av bötterna som är 12-15 år gamla rör sig så nu det att man är vant för sjuka på sig. Och här är utrustningen en avbörd för ödlån. Utrustningen är ett inkluderande miljö som teker emot i ödlån. Här det ska vara gott och tryggt och stuttligt att vara. Här man kan bygga fällskap och här man fyrrägar sig till löve. Här man lär en utrustningsgrej till en utrustning faglighet som man lär. Man lär en utrustningsgrej som barn så har du resten av livet en motivation men också ett redskap att bruka till att hålla i form till att leva sådana liv och till att leva bättre liv. Men så det här passion och det är att man ska ägstna ha ett tillbå till att det är lite tillbå. Ja, så är avgörande som att man ger en hybrid med den här som bäger. Man börjar att, och det tog jag ända i catch-22 sliden. Man börjar så tulja att träna all edan för något och att explodera buttene från ön utragreinen tog jag att hvis man lyckas träna 5-6 från veckorna där man är 28 år gammal så man ger något utragreinen så är det lyckas mycket möjligt för att göra andra ting. Så ser du atlar så satsar du allt på en häst och risken för att du just är väldigt störst och det är att han bolkar som du passar han blir bara mindre och mindre och så är det ensamt efter utragreinen och så just så att man ger en hybrid, man bor inte ordentligt att skapa ett allié, ordentligt elitemiljö. Och innan så klarar man helst att skapa ett ordentligt bredda till. För att få hästingarna så är vi nöjda att få att här kompetenserna som jag gärna som efterlyser. Kvar är det här specifika kompetenserna? Vad är det gå och vänjare?
Ja, alltså en god vän, jag vet inte till Jo, det är inte knappt. Jag vet inte ha alla meningar. Ja, men det är vänjer är att inte som allt annat. Så det är du ska vara en uppbyggd vänjare. Du ska vara en vuxen person som vänner. En vuxen som vänjer bud. Inte bud som vänjer bud. Och man äger att kunna sätta till krav. Vi ska se det att det är 40% av de unga böterna som är inaktiv i det. Men så är det en folkhälsotrobelage som samtidigt häver. Så hur kan man bygga en skipa mot? Där kan man vi att kräva att hvis du vänner och organiserar vänner för böterna så är du hur den uppbyggning. Men det kräver mittler. Det kräver att man gör en skipa och i förrjun är det möjligt att utbygga fler vänner. Och att här vänner är ett yrke som man tänker. Ja, vi har form tekniska styraren till FSF. Han samskipar vänner utbyggningar till fotbollssamman. Till utbygga tycker vänner på Atlanten. Ja, man kan säga vänner här är nästan kvar kompetens som man ska ha emot till starten som man har, till funktion som man har. Tar man vänner så en stor fel där det börjar 100 bud och tjej då 8 här där. Och kväll så succékriterier till honom. Tog vänner så vet man. Det är att det ger 100 framvis är det 100 eller 5 så det då säger han. Eller det är att alla vinner några fotbollstester och får några medaljer så att det blir kört av första. Så det är något som man så fel då som har just så grejt. Det är ända mål, ja. Och alltså nu för att jag sagt. Så jag vill lägga årsvarsel. Jag vill färda fisk på 6 årsvarsel i just nu. Men det går också det här där är jutla ölen om att hotellvan du då ja uppe på stan ja. Han också stäver sig mot hotell tar vår fjärde börja och nu där fors att klappa för det vänner. Att det är några galvik för svitt mata succé här i landet. Ja, hvis man hade succé på alltså hur bottnen vinna fotbollsstester så hade det en galvik som hade succé. Hur så där är det tror jag sen man kan gå vänner ner till undervisar ösne av vänner utbyggningen till ESF var ju vänner utbyggningar ut. Vi utbygger ju våra vänner. Ja, och så det är man mening om det och jag sagt alltså en god vänner är en som dåra sucha kvart och enstaka vatten kan enstaka urkar ner och hans altor är det mod som vänner kvart han vi görs och dåra planer som vi vill så där som man får så gott urslut som möjligt framåt. Det är liksom där i och det kräver så du har en vitan om gosekroppar men gosebarn växer till vad händer fysiologiskt i kroppen och du känner till gosse man förmedlar vännerna gosse man för barnen vi och kvart kommer är rätt. Du måste lära gänga och arena. Det är några grafer i vännerna som du måste känna till och som kan bli man. Skulle då så en filosofin att han Mr. Dick som vänner som Peter måste jag ska man fokusera på han säger processerna helt än det är ju slut. Ja, det är bara en som kan vara främst och så måste lära den önskade uppgiften att söka i övrig för det är. Så där som man kan söka glädjen och i att komma och göra. Så för kanske de två är åtta som 8 år gamla eller kanske 12 år gamla så är det chans för att vi kan då världsmästare rötterna i princip. Så då må man lära söka människor glädjen och i tog att männas som tar primära. För fall ungdomar. Här var vi i förrjun möjliga för att vara selektiv och sätta krav till. Nu är det krav vi sätter till det som för en vänner. Här har vi rätt till det. Alltså är det en spårning om man får det som man kan få. Att ta det som man kan få. Alltså för är väl så det fel och någon har det lagt vi att sätta alla dessa vännerna. Man kan inte marskera. Ja, så man är en musikskoleskipan för till dömus. Man är en musikskollärare som är konservatorieutbildare och som undervisar förskolebutten och i tonläge. Och här är det kommunalt anställda så vitt jag vet. Hur gör man inte en arbete man så inte mer intenst för energipan. Det var rätt nämnt om att alla frivilliga arbete som utdragsson gör och snabbt vita att det är 100 miljoner som också spärrar och i allmänna och hälsoutrustning som utdragsson faktiskt är här nu. Hur arbetar man inte mer landspolitiskt och kommunalt i att sätta energipan som löses då att du kan vara sektor som vänjer kommunalt. Det är kommuner som äger utdragsfaciliteten då är att det är att skapa ramar och syrka för att ta och sända några böt till utdraget till förska så är det en uppbyggnad
uträttevänjer som tar emot den och en skipan som faktiskt vet hur vägen ska vända sig. Det är det som man snarare att det kan ötlån är det något som hackar myntlagar som skulle av banan här. Jag hade gått till så komma banan. Det var det syns gå för så att gå så lite utrotten fisken ut så sista löken så all. Men jag hade öst innan för felön man gott kan huxa sig om en vissa männing är vänjar någon akkurat som man också ökar. Jag hade tandparsten kanske mangla något där man glömmer att vänjar är akkurat viktigt. Vi ser Stefan Holm och Anne, alltså pappan så vänjar så. Tar lärt oss samman. Tar mätt oss samman. Och hvis vänjar en pappan inte människa så är så en helst människa jag vänjar så och det vi måste se för att det händer männing och att det är en här också när jag på. Jag hoppas att man ju så en uppbyggnad du får inte och ESF är ösen så innan. Och ESF är så till allmänna grundvändningen och i trotten när jag har sin egna. Jag ska själva ha tvär vänner rasten nu och ja, det kommer under 2 veckskiften. Och det tror jag att är löjt att vita vad är det testa till. Jag må vita till. Annars får jag inte mättes på. Men är det några andra som kan lukka som inte att ha 4T? Också nu tar vi om att sätta den skipan av verk här vi skulle utbygga vänner med det två först av häsar rasten eller skojen som du själv nämnde. Det var en inre motivation till det här. Jag spurgade som till om jag som för din motivation för att vara vänner. Hur är det så faktiskt som är vänner? Hur är det vänner? Är det några andra som kan fortälja dem att de borde vara vänner? Matis kom in fram, ja. Tema alltså en akkurat som tar bäst atleterna här ett land innan drive. Som var till isen vi ute här som vänner. Tomma möter upp och här var orske och utstråla glädje och energi alltså till att motivera och lära för att det är inte mindre motiverande än en assistent och hållsvävra kanten. Akkurat som det är i skolan att lärare som motiverar och så det är det helt runt. Peter? Ja, men alltså de flesta fotbollsfällen så är det ju extremt näck för dimer, så näck brukande. Och så kan man se att det borde vara utbyggt folk och inte föräldravänner så är men kvart är alternativ som inte ska ha föräldravänner. Det blir inte tid vi åker väl. Men här alltid är snett att alltså motivet för att vara vänner till så är det imust. Som att vilja hjälpa så under bötten det här med vänner så de chatta skid nu så det vi ser gärna. Att också med det. Men det är nästan att det var alltså Norrland och snackar man näck om nu i fotboll att här vänner som inte är föräldrar. Att några av dem är det största problemet. Det är den största motivation för att vänja och 14, 15, 16, 17 till tar CV. Så hvis här kunde komma ut och se vad fel sagt men är vann godlig 14 och 15 och 16 och 19 som är över öde gå vänja. Och så kan det få ett toppjobb att något där. Att ta sen individualiseringsperspektiv är man alltså pitches lägga sig ju till resten står där så. Det är här en motivation. Det är ju motivation. Ja. Här är omakna markera först här. Alltså det är ju så spårning hur så kommer ut alltså det är akkurat som utåt vad som vänjer alltså är på sporter så för något snack någon redan nu om inte har komma jag ska till att vänja bara att de är bara nej det tror jag inte stor ju men alltså är på livet alla år och är van där att det hade ordat skeg så är för ju inte det var ändra det blev ändra ut och så kom resten så man har ju stått och spelat man har ju så via hala flaskan och visst så är det inte ändra det inte så att lita sig och vilja vänja sig så man låta vara Så skulle det ju nog försvinna alltså så det kommer man gå. Ja, Magne. Det är synd hade jag så först problem att som man ser att det är någon strukturen och det första samfällan det är att och är så eventuellt små att tänk blev så förvärda så personsavhängig. Då är kan man säga kreativt att nej och vi har struktur att det man ger och här var en väl definierad att nog större här och så att det hur blev handbollsspelare som går i Västmanland till dem så det gör ska på grund av en person är bredvid ja hur dominerar en Ashton kvinnlig handboll i Aravisa och hej vad skulle smoka alltså det var såna alla jenter i hans där spelar handboll då alltså du ser det efter hur blev så synd att lämna det alltså hur det kommer en person som kollar sig själv upp och en organisation skapar en fantastisk miljö skapar ursligt skapar en stor miljö här nog folk är inkluderade
så är den personen ganska väck och så är detta alla fällskapet lärar efter. Och så börjar man att bitcha allt sånt efter. Så det är inte som jag tänker Sisyfos som rullar steinen och där och så får man efter som rullar ner något. Vi har spurningar och möjlighet för du har anker kommer SMS men också anker markera Jan Hestov och Jonas Bree. Jag vet inte om man tar av mikrofon. Hur där? Ja, kan man inte höra mig för jag upptäcker en mikrofon. Det går gott också med att anfäkta alla premisser. Ja. Det är kanske inte rätt att som jag säger för en köravsnitt. När ska jag välja? Nu är det en av timon som jag och Bjartna som snackar om som ingen annan vill ha. Och tar jag sätta spårning när ska jag välja så syns ju hände här fitta smartröjden eller smartjätten i Höjviksjärn och så Perleheim vid två Volvo utanför som kan spela handboll, fotboll, floorball, bordtennis, volleyboll och whatever vi har serverat. Och han ständer ju för att det är fantastiska karriärvalg när ska i börja specialisera. Så läs är verkligen för det faje och för det är det ett luxusproblem. Det är inte ett udröda folk som har en möjlighet för att göra ett sitt tingen. Att jag var baden, ta träna jag nästan inte. Jag är inte blivit valter av lige och i ödlån udröda grejen så var jag förr. Men det bättre fanns det en udröda grejen kvar till att ha allt för långa armar, allt för lång bein. Virkelig vara en 4 månader. Och tog blev det på handamaten. Och ta i höjde diskussionerna här, det hade helt extremt intressant, men extremt akademiskt. Till döms till FM systar, ta i Fåglafjärd swimmingfälla, eller Lena Kapping kom, Fåglafjärd swimmingfälla kom sover, yngste swimmare av första linjen till Fåglafjärd swimmingfälla var, hvis ikke tæls nok feil, 8 år. Hon var ganska nudgel, att lägga till lugga mycket. Och för att komma och andra linjen till han och swimmingfälla, så är man 14-15 år gammal. Du hever ågen här i havn som kanske har några valg. Så hever du de små idrottafällor runt om landet som simpelt hen må göra vid tog som de har. Så man det är viktigt att man röjner forskjelliga idrottagreiner. Men hvis man håplösa till nästan alla idrottagreiner så är det inte några aha-upplevelse. Nu kom jag till fältvis av samma idrottagreiner som jag. Bjartna som swimming. Och här är akkurat som Mr. Dick, man säger vid ett namn, kan säga här. Här är det en näm uppgave till en swimmingvänjare att få alla kappingar till att bli en succéupplevelse till en swimmingare. Så långt som han kodar en 100 part, en 1000 part, så där framkom. Men jag har haft en son som pliktskyldigt för nian av Abevödlan, tror jag 4-5 för vikna. Han hade en dröm och det var att skåra ett mål. Det lukkades det omgatt vi. Han snackar alltid om ett tema, lugga vi och allt det här. Och du hever några idrottagreiner som kanske hava torrförare vi att motivera sig unge. Hvis det inte är fällskaperen, hvis det inte är vänjaren i gåvor, så hava det som så inte några särskilt affärer till. Och ett annat, jag har alltid sagt här att fotbollssambandet det syns jag det går 30 miljoner. Det är några pengar. Och det gamla fotbollssambandet det var en sån fällskapare av kapramon och fotbollsmän och så vidare. Men nu ser man och vill ha 15% att spela fotboll. Jag söker scenario för mig. Hvis fotbollssambandet sätter resurserna in och på att göra till tingene som det med landa lägga ut och just när människor ett land som är spännande och intressant. Så kan det vara öliga ringt att vara en liten bolt utåtagare. Ja, du. Jag kan koppla vid mig, jag ska ja, men allt passar med vi redan det går om stickor som jag skulle är att den spela till att Clemensen. Fotbollssambandet och i hästen är en mastodonter för att komma ut så. Det vet allt som har bara lösen och skiv för att titt vill jag ha alla börja så tog jag som Charlotte som next Charlotte så tog jag som Charlotte var den extra år det har 20% av först gå ut på fotboll. Och vi inte bara nökt vid det och så låta hinna lucka som ösnen släppa fram i allt. Jag hade simpelt så synk in och 100%. Ja, det har jag inte gjort. Nej, alltså
Alltså det är 15%, det är ju ganska sån enkelt, men så det är inte fördelningen som gent och drönjo, så är drönjo ganska på en 13%, 12% av drönjo-spel, och jentna är inte nekvar. Så här är störst potential bara få, bara hälften av tangenten så fär vi i första klass här och pröva verkligen fotbollsspelning och sparska och kunna se så okej, vet det är snägare för mig. Så till som ända mig, vi vill göra fler möjligheter vi. Vi har inte mot att det är toppsumjar, hvis det är bara kanske spela innan då redan för vikna och är parstra av fotbollsfamiljen. Hur spelar det bara svimjar? Hur skulle det spela ball? Ja, men så det är inte individer som egentligen alltså, som ska alltså spela, men vi vill gärna häva att fotbollsfamiljen är så stor som möjligt. Vi har nekva aldersbølgar vi, og det er eisende kanskje ut fra en helseperspektiv, vi at vi vil ha nekva øvre virke, og vi kommer til å ta avbyrde til samband med eisende. Vad sagt han så östern för att få en så bra talentmassa att välja på tur. Ja, det är inte bland allt det för vi får väl nekva spela så för det vinner några distrikt att spela annars distrikt. Det är inte det som är poäng, det tvär som pyramider som säger. I lite perspektiv är så in. Och här skulle det inte vara bättre att göra bättre lite till på. Men det är breddar och idrott, breddar fotboll som hinner så in som Iceland kan växa. Här. Alltså det är alltså jag håller vänta till lösningen vi just börja hur ska det boja vi välja. Det är här som är det något som ägt. Alltså för firman vi att åka fler idrotter långt. Hvis man väljer och man gärna vill välja så ska man inte tvinga barnen till fler. Ikke då, jeg har haft omkring som må inn til mamma sier, du slipper stå øyne til at du skal få tvær. Og jeg arbeider så vi kommer til å ta genialt, vi kommer til å droppe inn i idrotten. Som var fotboll. Det här hoppas jag inte lukka mig. Men alltså, han valgte så mye idrott steg i 4, då i Taveltian, vi hade valgt ut så tulliga, men alltså, firmånen vi at du kan nekka idrott långre at du først, du blir robustare, du først større röstrepertoar, du kanst vänja en större mångd utan att få ibelastning till rörslemönstret till bröjare. Och visst du är öjda för äskar öjnar så smadrar de går det smadränt och så finner det att det kanske inte lugga av att det blir äldre. Så helt också för att här är man öjsne, så lugga kan täcka stort det av. Där man tar sådana kroppstyper. Isenbajeva var en öjda talentfull filmläggare, men da hon inte växte så fick jag vita droppa det. Du första år. Hon först över och började öka pressa idrott och hon sett i halva näkare 20 världskort i sångspring. Ja, man ska inte bara fortsätta då. Ja, Thomas Gerard, jag också det som Lucas med det syns ja här till alltså är det ju väl en kapping i mitten utav det gröna utan egna framlån nämnde du att fight är som en annan vill ha fight resten där det som inte kanske står något annat jag nästan nämnde där att man har kanske chatta stan så det kommer möjligheter is alls en big the big show we got här spelar man fotboll man gör också annat men är det en kapping i mitten utav det gröna för henne väl så hon säger fotbollssambandet vill ha faktiskt på fotboll. Det är naturligt då. Ja, och jag har utan omkring sig där. Jag som redan som svärm gott till att vara 15-16 år gammal så tycker vi gärna kunde spela med henne. Det var så kan gå väg. Inte also var en gång som jag just som utvecklar sig på och idag är det man att det är på det så går från det i för. Men nu här är inne att här vi tar vi att vänja av fjällbrott alltså röna inskjuta där grejer. Hvis nu tun utåt alltså tann utåt som du bränner för hvis du finner tann som 8 år gammal så är det inte vägen för att det här du inte som man bara tar utåt där fälla här vara på visst man männa det ordlott och utla sig bevegelsesmönster som du ettlöser och utla här vänjen kan göras ut utåt där fälla tack ju bara know-how och det är inte så svårt alltså men det visar sig att fokus är ju så att och tror kanske den maskinen där tror på men det är onödigt. Det kan saktans lösas i en fälla och kostnader simmission ser man och hans plan att det är alltså bygga i Tullia och ha specialiserat sig i Tullia. Så hvis du går också elite så är så är det ju ordentligt att specialisera sig i Tullia. Men så bara tycker jag sig att man får ta wifi och jobb som är det. Och som bara kan haft för en praktiska ting som du kan spela in här. Alltså det kan ju vara tillräckligt som gör att borsten är byggt här
Det blir bara swimming eller. Ja, alltså och har oss inte så nog att välja mellan här solen. Det måste vi känna men och har alltså swimmar och spela ett handboll och ha en fin avtal vi vet om att och wenn ich schon touchpunkt ich wenn samma där och så honkar allt här på samma. Och det är ju nätta gott alltså det är lika fint. Och det är snackat som tunneln från artikeln Peter att tar vi lagt upp till att man lägger vändningar till rätt så att man kunde välja andra ösn men är det ett intryck att det är så att gång 4 och det är väl kan nästan det är ju det sommar som gör det som är gott där och så väl samman så det som inte gör det. Men det är möjligt att skulle välja så eller nekvastan är det inte att det är inte ett issue om kramata. Det är det som man har lutat där. Men så är man bruk för ett land. Det man är bruk hvis man ska ha shade 8 för att kunna spela så måste man liksom ha ett vi. Det är ganska mer aktuellt att de större omkvarv någon. Här och flera ting som kommer från större känner helst det att man ser ger tid touch spelaren tid för här vänja en go on vänja resten tid för över hinna helt att träna. Så alltså och poäng är det inte ska dela upp i ABC det man nötte till man släpper sig spela väl men det är man att få samma tillbo och få samma förutsättningar för man sen kan finna det som då är att det vill jag att isen det är inte så att allt är så bara vi har att spela vi läser finna det som då är men det finner vi bara hvis det är inte given alltså att det är rätt. Ska du så till mot intryck att mina röntor till espaltbolt i KI så var det bästa som kommer Alie ta ut Alie nästbästa kommer att B-lie där man på en lös definierar det som A, B, C är det optimala så? Det är sin rimstig för förställelse. Som man väljer det centralt man väljer det helst och Ali och Belli och så vidare. Ja. Men så bötten vidare väl hur du bäst att sparska. Det är just nu det här så jag vänjer till. Det vidare väl hur du bäst. Och till resten ju vänningar alltså skibarna vänning. Det är ofta skilda gott det är det som är lugga stor eller lugga lutet eller då bäst eller då lugga illa sam till vänningar. Det är ju så. Så det är att jag får ett kvalificerat tillbå. Magnumskär. Ja, det är väldigt specifikt att få lura grejer men hade fast i fotbollen eller så kan man säga att hoppet och de är nog det sista fela i förrjun där är nog flest ökande bud och det tar li som emot snart det här som är ofärtliga vanligt att leverera landslagar till första landslag. Så ta må att hänga i skärmen att du bara ska öka volymerna och ha AB och ILI och såst och det då lyckas inte klara leverera in det och så att för spela första landslaget det är nästan inte från de stora fälten. De stora fälten är totalt underrepresenterade. Vi får också nog kan det här. Jag vill säga Jan Sundnesson på 8 år Brandon Henriksson på en av fjärs Jetluka TP. Det är ett fälle som inte är så just galtan ju toppen i alla fall. Vi har kanske här sportningar en sportningar kommer. Den som vi får med. Ja, det finns ju en riktig sportning. Ja. Och atler tänker vi för att fotboll för. Och dömes så är det en att regler efter lite mål. Lördagen efter ofta kväll och ungpus vänja mig naturligtvis. Till jag täljande dömer om unge förenkar röna sig utan att säga fotboll för. Men jag skattar efter stort att jag känner grejer av den gången och förenkar är oädla kunnar om styrkevänning istället för doa och lägga på talenter. Så en sensorspårning är allt här grundat att jag är bara runt om alltså efter kursbit så är det vi runt där vägen. Ja, så det kvann skulle rätta mot. Jag gärna som tog fortalt i öllon för att tunn svimmjägar tog så minst några tog i filmgehalt som svimmjehall. Är det ett intryck att jag kan då skjuta efter sol och i sänkkurser och se att jag är sett här inne fiskar vändning och det är inte bra med åtta år. Sådan. Så sagt. Så det är sagt. Så är det som det FSF som ska röna svära nu. Kan du glömma sig att sitta? FC Sordaj. Jag hade inte att nej, jag så. Nej. Nej, alltså jag prövar samtidigt när spårningen som att styrkevänning är inte särskilt fast. Det hade inte det att jag nekvon när de vuxna kan man säga. Det här är breda värre men jag hade inte i ungdomsparten att det är så där. Och skulle ju fotboll det är inte så vanligt att man tränar nekvon styrkevänning i fotboll. Så ska jag det tog att spelaren då skattar hade kommit ut och att resa centrum. Alltså jag har ju det hakt ut för hur snäck för det att alla bara skatter. Jag vet som alla bara skatter. Men
Det är nekva söver som någon som blir skatt. Det kunde jag ganska nämnt någon som inte blir skatt. Men jag vet inte om det är bäst att Ja, det går kastan lite liksom. Ja, skatt vet inte, men det hör man också om, och som Pat säger direkt, för alla till det, men det är ett problem med, hvis man säger fotboll som Fiddleson och fotboll som här runt om mittler, mot sina drönare, att man är känd klarar att framlägga en förska fotbollsläggare som är slit till internationellt. Det hade ju en sån som värst. Det hade man diskuterat. Det är som också urslitsmynta kan man säga. Ja, vi ska snacka om det att det är lite check till dess och jag har också skrivit tidens rätt samman på vi har så några möjligheter. Jag har helt omedliga går vattlar vi skifter till fotboll och så vidare. Att man stadig inte hever finns en som stiger och är lika och hur stöj. Och då ska jag snacka om de superliga eller en hög lika. Det är till en mial väg lika i Europa. Så är det liksom man kan komma ordentligt ut om det. Det är ett intressant perspektiv att som man som fotboll som borde diskutera. Ja, det är så östen fotboll, men nu som också om transportingen som nu kom här är lucka för tryck på att nu förstår ju östen ja, nu vet jag liksom assessorer och helt inte om fotboll som så, men alltså visst ju i nekko spelare att det kommer ut i annan omkvarve konsekvent blir skatter så är näka vi vänjingar kulturen som inte är på plats. Antingen här det kommer från eller här det färra till. Och nu var det ju öst några som var innanför klassen och utsatt som hörde något annat och började träna och knappt och volymen var ökt för knappt det. Kanske har man varit försiktig med volymen åren. Man var inte körst vänjar utkaren klaran. Men det omskyltar inte den vänjaren som så färden ner utkaren att han bombar volymen och förtölja det. Ökt du vänjiga mångt och vänjiga en sted för kött. Så kommer ska jag. Det är det du ska göra. Det är det också om att det är så att jag vänjaren är att han görst att han klarar till att göra. Nu spelar det om att jag men det här tog särskilt här så vändningarna till FC Sorøy och det som du var inne i för det här vi får det som är som harta underbyggt det här bara till natur om att vändningar står det för jobb på att det här känns till alltså vill man så affära skaffsta hen eller är fyra inte så är man flyter kanske man går på. Alltså vill man ta mig att du ställer någon tog jag till rätt eller vill man få upp här som man flyter hen alltså det är ganska essentiellt på borde tycka vi besaktning så det är alltid två så ju en sak. Det är inte FC Sorøy alltså nu har hon haft att eller här var att tusen där fällas så och ta vant samman och det var sent att söka där alltså ta spelar inte så bäst och det är onka det andra än som blir kraftigt att men tar blir ganska på scratch alltså det största vändning vuxna män alltså det är nog så sent att söka att det och vi det utmärker gott att hvis nu och då som specialisering så det också sant att specialisera sig tar man några 20 år men eller ovanligt kostar men det spettlar vi introducera för styrketräning tar man ju kommer så långt. Och så minns inte man nekvis styrketräning. Alltså ja, tulja alltså det är inte vi till ändra crossfit men det är och det blir mer typ av finläge alltså kroppsbevissthet och smidighet och fyrräkning och på att jag skulle välja Majra netto för unga skriven. Ja, alltså nu kan jag gott nämna Paul Johansson. Jag nämnde ju han att han skulle köra vi med en frustration men han blev ändå fyra. Alltså det första året svärmade vi sen av. Det blev brukt simpelt en nog öde nog tror jag på fyra kan på att han belastning han blev utsatt för. Han la om i bil om att 100 kilometer i veckan i Sundbyhill. Du ska ganga det 4 för genom till ränning. Väl, det är så väl för att ränna 400 kilometer i veckan. Det är för knusbeina vägen så det är helt extremt. Men det läste jag tror jag att eller intens fyrräkning var helt år. Och vet att fysisk spänning hör fysisk spänning till öla shot att du blir öla nog starkare då vänja harst. För man gång till styrkevänja. Man blir så nog shot starkare eller man blir så starkare att man kan skia sig själv. Då jag ser nu och det alltså tålig belastning. Då det tar nog längre tid att adaptera till vänjorna.
och kan säga flera dömer att vi manglar orsaka från hälsofotbollen och för vi och gott det så när det för hälsoskräl i fotboll tror jag att det var för några så inte äldre eller vuxna kvinnor vi slitna hälsan och crossbonton och det känner rätt sig. Men till att och blev så öla shot öla väl fyra. Nu vänner är äldre folk tror jag för veckorna ja, och tas nästa ut att tillja så tydligen alltså till fått lu upp i 100% starkare på 4 veckor. Det känns på att vi är senare och lina tala det och ta video bli uppmärksamma gott eller bort. Kanske en lir åter till det vi prestationskulturen och det ju vi vill gärna söka skilt urslit och kanske ta en bild av dem. Helt förspårningar? Ja, det är förspårningar. Ja. Och en gång till att vi vänjer någon kapacitet efter. Är det rätt att läta 14-16 gånger vänja 5-8 gånger. Och att det har gjort bara som är nödvändigt gånger. Så att det är en spurning att jag har förut och det är att efter tar vänner när vi får att det här. Ja, men how har vi så håll kom very nyas när det är så mycket att det kontinuerligt att mer men ju mot att bort vänja bort hålla makten sig då så på att det var bara baxen som vänja bort. Hvis vi så väntar jag lyssnar till ett den nämnt när vi gör det. Kvar är vi hur löser vi det över det? Ja, hur gör vi det här? Men där är nog gott på det. Ja, alltså hvis jag ska komma igen på det är att och det som en part av oss ner institution hur ser haltugur och så ikar långt ut i idrotten. Ta jag gevast aktivt i idrotten vad gör det fel för aktivt att halta det aktivt i fällan och hur ser få det till att göra sin rätt. Jag hade det sen det här och grejer att nu här är show vi rycker in till alfa gamma. Nej, det passar inte. Men shot man inte ihop, är så skulle bara introduceras för dig och så man själv säger ja men så Anton klickar det legit inte och helt det visst för först kan vi dra så klickar det John. Och det är väl helt säkert flyer om det inte har haft uppe i samma stöd som är så det är helt säkert flyer som har vänner och visar. Det ska vara möjligt. Felen kanske själva istället för att sitta och gränja med gräv och att prova och huxa om det som tycker jag har haft genom åren att det är inte för röjna för det inte är inte runt alla det är så innan för dig alltså. Ja, det är väl jag följer Magne. Ja, det är så några funktioner i en idrottafälla och det är nettopp då en idrottafälla ska beskriva inkluderande och jag och utlom vi tror jag att det är så några funktioner det är ju som då är lite idrottafälla helt kött som kommer kappast men det är bara plats för utlom och vi ska vara attla att här kvart är egentligen ändamålet och här var idrottafälla en fullkomlig autonomi i förhållande till att göra ta ut det faktiskt leverera till folk som bygger kommunen. Alltså kommunen må eisen så kommunen säger att hon äger utåt faciliteten kan hon så tricka att det här utåt verksamhet som fyregånger är inkluderande för att är det alla borgare som släpper bruka utåt faciliteten i Torsna kommun och i Våx kommun och så vidare. Det här var ju något som det var ett lust ett perspektiv från Mintelögan. Ja, kvart är det egentligen ändamålet vi idrotten. Det är öle klappar ruta medaljer och vunnare det öle så många miljoner av frivilligt arbete och hälsofrämjande och man sparar 300 miljoner på grund av idrotten och allmän och hälsoutrustning och annat där. Men kvar är perspektivet uppifrån? Vad är egentligen ändamålet? Vi det här idrott. Ja. Ja, det kan man så alltså här också i ösnet att kvar som ska svära på att vi har ju fel och vi har särskilt vi har ISF och så har vi bara så hackrementlögar. Men tandvärlögen som i halt med sucha och center chamber juknen det som vi snackar om här det är att inomhuses och idrotten alltså felen det kappas mot för en öron utan att gröna kappas det center mot för en öron alltså är det ju bara att det viska det bara för själva så här. Kvar har hur ofta hör man där politiska myndigheter kan stinka ut i korset i en idrottspolitik för förr. Ja, det är också så sant. Nej, det kan. Ja. Ställa upp nästa dag. Nej. Kanske man kan ställa upp, ja. Absolut inte. Det är lätt än, vad är nu? Herre? Nu måste jag dra.
Ja, nej, det börjar vi botten som andra botten. Ja, nej, jag håller att här kommer man inte in att alltså att kunde vi bjuda botten och det alltså bäge vänjarna under 14-15 år gamla och de som har det är en öde stor apel där botten kom in och jag håller för äldre har krav på att botten bära ment. Och hvis du ser några vänjar som bara gör något det så gjort och så ser man inte botten. Och 14-15 år gammal, alltså nu ska det inte säga att det är redan när kan man för evigt från 14-15 år gammal, men alltså är just och att det har nej förlagarna till att göra det. Och så spårningen hur man tar man snacket på näbben. Jag har själv upplevt sagt nej tack för vi tar postnummer vi tar slår vänjara och så tackar slår in till vi kunde inte. Du kunde inte det något gott till på. Nej. Är det här man i fotbollssamband någon skulle Josh Peter där man säger vad ska du ha vilka fler vänjare som du ser vi nej tack nu kommer det färra att svimma eller spela fotboll eller också annat. Ja, alltså det var det att kurfäder allt som man går så över att det har vi inte vänjer till att och 8 dagar som börjar så har det samma frälsning och sagt att vi tar inte vänjer så ting man ser att det kan bli av det bra att man måste komma att som ett år så det är det. Öl ofta så är det som om lägger ja men öl ofta det är att så tar onkel så jag får inte så det vi tror som tar och knäut så börjar man och så är det som finnas lära för onkel 15-16 år gamla hjälpa till det ska vara och här är väl lunchen ju efter nu rätt jag något efter som var men så man det så det är ut för att du fortsätter där man inte har ansett folk och organisation man inte har folk som får lön för att skiva fyra och vänjer och så vidare som kunde tänka sig att du flyttar födelsedag. Ja. Hade vi inte färre skolor är det ordliga är det startskott när vi går med det. Vi helt ju till här exportingar. Tänker de går nu. Ja. En sån konkret spårning efter vi nu tar som brett och vi tar som fördelning och så vidare. Tja, FSF. Hur stor parter av budgeten är så rätt faktiskt brett. Hvis man gör upp pengar. Men jag har gått på under hur snägt blir brett. 24 Och resten är så urval och har också då pengar för det är landsting som kostar mycket mest så det är det. Det är landstingsversion. Ja. Ja. Tack för att fortsätta så att vi kan ha stor spänning som allt kommer. Är det så bretten som är för eliterna eller är eliterna för bretterna? Peter Clemensen. Ja, men alltså är det 4 Gustav? Alltså bär till alltså är det sätta för norr. Vet inte jag hänger på rör men alltså 4 ska ha lite som om man har näckfall som rycka för att kunna vända på sjö. Och 4 får näckfall på rycka så är det ofta gott att ha en topp att hitcha till att få filmen ur så så att det spelar sig sen. Så kunde man kanske ägna sport hur våra pengar genererar du varst den jag för att få generera pengar till sin show. Ja, det känner inte ju touchlag projekt så men det allra mesta är det som man får in för att lotäga och i landslisvision. Alltså det är showar rättigheter och så vidare, ja. Det är det allra mesta kommer in. Och här till döms är det kanske inte så lätt att han eliten så rätt faktiskt futjar och ger allt det arbete. Ja, alltså alla slinjer man och futjar GT allra mesta av kanske. Nästan berättar det. Är det pengar det lukar för lunch att vi Peter är det pengar för öronmärkning kostar det? Nej. Är det du pågår är du? Ja, alltså jag håller jag som alltså efter att inte så blå bench elit. Elit är viktigt. Det är en reellt viktig part av idrotten. Och det är brötten ösnen. Alltså här ska vara plats till bergen och spårningen är bara om vi skulle låta eliterna växa på surbrötten eller skulle välja eliten ut och så skulle ha en elit. Men det är ju för att få Heselinet. Nu kommer det också inte att vi att välja från Peter var ju alltid i såna framlöv när vi börjar att sortera det bästa borsrur och som också sitter eka och också släpper svit urvalsvänjning. Till oss nästa som jag vet som jag har vilja att vi lyckas som kommer in och här. När det okej att vi börjar att frasortera. Alltså jag vill säga att det är anlige. Du är ju inte vi har funnit latter. Du måste vara av bättre att sätta banchen eller kanske ringa så för slash för vi röver var frasorterar till av så utan att man ser det.
Det är ju plats för fler än tjejer av Ötland sen så och i handbollen. Ja, alltså när kan man börja när kan man börja förhålla på för du vill lägga att det är plats för Ötland. Jag håller man kan börja. Jag ska inte att att det vill vara sånt individuellt ösning på vattnet när det är klart att insöka det, men alltså bara vita och det är helt Peter nämnde att bara vita vad är bäst. Och det skiljer ösning att några är bättre och att några färre har ett alli. Det som är viktigt i sambanden är att det inte släpper alli ösning få ett kvalitetstillpås så att det ösning kan vända så att det kan vinna så platsen alli så att när vi ställer vilja till och kanske är det några som bonar så att Magne? Ja, man behöver helst splitta en boll upp. Alltså, bötten färra till utrått till vissa kallingar åt alla vägarna på grund av vinon, på grund av socialen årsögon och på grund av höra till tog det färra. Jag vill säga, ja men bötten färra till det blir vinna, det passar slik. Det måste bli bötten det. Det är något som är definierat av vuxen. Problemet är att du dätter ut, men så dätter fällskap och runter. Så det ska vara löjligt till att säga att det är för något för mig, eller att Li kan säga att här har vi några böt som får möjlighet att träna mer, eller specialisera sig mer, men det kan stadigt vara passar att samma bollarna. Och det här ofta som händer att man skaffar ett fantastiskt tillpå till några helt få och omkött linje, och så gängar det inte att och så är det så få efter ut i lilla boss man skapade att det som faktiskt är orsaken till det är som är den sociala fällskapen som är vinner så tar grund av det äsne väck och så stökar faktiskt eisen till som man har investerat i. Det är det som händer. Och så går det också så får folk är det i förrjun, det man ska finna några lite ursäkta folk histopist som standards internationellt så är också inte råd att missa button där det är det rör komma tätt på att något så tätt på extra potential. Det är det som händer just det det som vinner utdrag grejen och någon 13-14 år går man vinna FM och utdrag grejen. Ta halvtid man är att spela sig om man gör det. Peter Luca, det har ju uttagvändningar och landslig från att det är 14-15. Hur gick det för? Hur har man sett att han alderen, hur börjar man inte för att ta? Så är det GT man tänker som rundar om vad de är. Och vi tror ganska och byta med fester som hade ju 15-landsliv. Det var 15-landsliv så är 95. Vi rymliga räckligt i Mörsämmen. Men det är inte något som man diskuterar om det ska vara för. Ganska varje man diskuterar om man ska ha 15 eller man ska börja ju 16 och 16. Om man skulle bo ja. Ja, hade vi skulle till att jag skulle också sen så. Vi kan gott ta en spänning att här och en gånger vi följer en limmatjäl för vi kan hoppa fotboll när klacken till stammar. Kan man inte tvinga fället till att hacka limmatjäl och avsätta fällen ett minsta marsk och vänja det uppbyggande vänja. Och jag kan lukka skjuta på i att vi har en för när vi inne tar som utländska modeller för spelare. Hur spelar allt här in här? Jag kan inte hålla det som här det shelter vi finns som och Magnus ja. Vi är säkra på att nu tar sig inte väckna fälla i sommar, men jag var inte på det lösna att öka omkostnaden. Då här vart det till så som att tvinga och fraval in till en familj som då så det var så öde dorst för en familj och nu ja. Bara nu kan få det möjliga grejer och hacka prisen knappt läs. Så är det de ju östen till. Då är det de ju östen till att dricka såna inus. Ja, nämligen. Ja. Så det är inte väl framme efter tid något tycker jag. Magnus visst så ja. Ja, men det är konsumar regnver och absolut inte det häcka limma så det. Och helt skapa en skipan här till gånga till utråt alla teman i Ryssland det är något som man bjöd borgar. Det är frusund där kostar som man det. Ja, men det kräver att man helt på att säga att klappa och bjöda förskon utråt folk så det är vunnit ett landa rejält löpare ut och se att och är så stolt och det går om gott till förra eller vad det är eller att ja tandpastan det som kräver till att man erkänner att utrådströn spärrar samfundet och medel några pengar och man har tyvärr en situation då är trafalligt är allt för stort och man har en samfundsproblem som kan lösas partvis vid utrådströn att man sätter sig ner det som är avbyrd
landsmyndelagar, kommunalmyndelagar och börjar på att ge en skipan som kan fasthålla fler i idrotten. Och det kräver utbyggning av vänjare, det kräver vuxna vänjare, det kräver att idrottsföreningen är störst fyrsidningalia så att man kan ha det inte bara kolla sig upp och skaffa pengar till att betala en vänjare och så kommer man kanske över en land och lagt poster så finner man det att vänjaren kommer att kanske välja den rätta lösningen. Så kanske 2 år man finner nästa vänjare och så blir man vid att göra samma fel om att. Det kräver att lands- och kommunalmyndigheter tar avbildstämmer att personerna främst tar man krona gott. Jon du nickar och Thomas Skär är det. Ja, det var bara för Magnus skulle då vilja sitta och synja samma vers om att då är väl samt och till han säger. Att det där vi ska stå synja ni lägga. Ja, men alla oss bara om de tycker runt om som är alltså borgarstjórar och politiker till att ta sig samman. Men så det är inte problem att lägga hotels miljoner och alla möjliga fejler och i det allmänna ger. Så kanske det att de kunde detta det rätta stället för att hjälpa och hälsostöd i landet. Men att det här vi limmar alltid. Jag vet att det är fel som som röjnar sig vid intök passera limmar allt och som är frivilligt alltså utbetala minimum där och så är möjligt sig till det som här var alltså här intök passera och till sig på så att det är lika gott. Nu tar sig bara om från Montenegro och Danmark. Så tar sig att Limassol blir relativt att efter på snäckt. Allt som man ser till av privata skolor och rättsskolor och att det inte kan passera. Ja, här så en möjlighet som är en bättre för att kasta upp luften Peter. Mot till spåren så när då vi kröt vänner och byggingar i yngre så jag kan ta skipan här vet att det kröt till av så alderspodkar av nivå vänner. Matt Limassol det jag kan ha det diskuterat om också faktiskt ofta felene och man är osanter som fel har Limassol hade 100 kronor för där och onkel hade jag upp i en 1200 eller här i allt GT till högst då lite så det är väl stora månader. Ja. Men här diskuterar man det kan kvämma 5 och så färt 4 till på ja. Och akkurat perspektivet så här är det kvar så visst det gänga till det på ute till det också. Hvis man ska ta 1000 kronor på en ställe så kan det bli avgörande som det är bättre. Men hela spårningen han checkar nog östning på kunde man hacka Limassol det så att fel fick fler pengar att ansätta vänner mer vet det hela fotbollssamband i östningen och skipan här är fel affär pengar från fotbollssamband att det fyra att ha en ungdomsvänner alltså man får stöd pengar man får mafstol till eller där. Det är en ekosona skivan. Så man får ju långt omsidningar och till vänner och till ja. Så kan man så spela för att Limassol till färga för som fotboll. Så jag tar pengarna som skulle till för att ansätta ungdomsvänner och skriva så för få det för tyckorna. Ja. Gut. Det är allt. Ja, sorry. Ja, men det är mest kronor till Kristoffer. Ja. Flörspunkar? Nej, här livet. Och när jag vill säga någon har fler mer att spyrja om annars så får jag lucka att det som runt är här och vi hade ju ett undantilltag i Ronavik i Farnevika och här ändå vi det syns på samma mat. Jag husar spela det med samma spårning som jag gjorde då att vi skulle ta ett gruppkom vi här från ikväll och göra en go raw ut till föräldrar vänner att som sitter här. Vad skulle det ta så väl? Så börjar vi ta här så för Jan Bjarnason. Ja, men så är och här är stört allt skrift. Och vi har stört allt skrift och det man ska inte vara bangen för att specialisera sig inte göra det till så 4 år alltså till 8 år. Men tåra att lära butning öka en utsatt och i fall att ta tillbo är täckande alltså att det är luktande och det tar ju så långa tid att se det in och i kvart är kröv att för kröv är färdig med sig arbetskraft som är listan och i hästen här jag ser så ut att grejen alltså och kvart har ett vapen bruk för där kan man googla sig till det där och så vill det som man gör några kritiska spårningar till så väl. Ja, här Det är väl en god kall så jag vet inte ordentligt och det flesta har inte inne men det gör det kör. Så jag vet inte ordentligt om det är något som så är väl ta fram annat än att man kan lusta ett vatten så vattnet tror jag hvis vattnet älskar och vattnet gläds till affär till vänjing så är och så vill och görs rätt där. Och till läge vattnet vänder harst. Det läge vattnet vänder när går ut att det är östen läge vattnet vänder harst. Så långt
barnet själv tar med det. Och så barnet säger nu tar vi inte mer, ja, men så är det också inte okej, så lust det då. Finns jag tror. Har du Clementin? Ja, nu står vi ju så här Runnavik så vet jag. Nej, jag försöker ju men öva med att sitta samma mat. Men jag syns inte samma sak som här att jag väljer att jag mer en naturlig rock i. På ett annat tidspunkt så är det som vi snack. Och i kalendern under man möter att jag snarare sen det så hade jag ganska till föräldrar man kanske vara sen det kritiska ut i fällskapen som man är i. Och tårar att se den något crew till det omkvarv som man fer i. Nej, det samma som Jonas nämner. Och Magnumor. Ja, först och främst att utrustningen är till alla borgarna i samhället och inte bara några få här. Tack för det. Och så har det senaste åren. Tack för det. Tusen tack till allt som kom och till som har hukt och lusta och kan det då görs. Jag rockar här är sånt kaffe efter en till jag förväntar att vara hängande lunch till vad det för god till. Men tusen tack för ikväll och god natt.